kommit till 1975. Kan du tänka dig det, Bernt och Roger? Det är 75 vi har kommit till här nu. Och du älskar ju tidsresor, Bernt, så det här är ju ett bra avsnitt för dig. Men vi kommer inte göra som på 74. Där spelade vi in 74 på hela raken och vi vart jättetrötta och sega och så fick jag dela upp den på 2 avsnitt. Så att nu är det 75 från 1 januari till sista april, eller hur, Roger? Ja. Fast då kan vi ju spara jättemycket tid. Jag har en sån här biografi som jag gav ut på Kiss-fans servicetiden. Och 1975, det är ungefär så här mycket text. Så bara för att du har fått jättemycket hyllningar för den där podden nu, Bernt. Så nu tar vi det lugnt där nu. Ner med hybris. Du får så lätt hybris, Bernt. Vad händer egentligen? Jag tror att det är för att jag dricker espresso på kvällarna. Då blir man så här bara... Jag hade ju lovat att vi skulle komma tillbaka med den här årskrönikan 75 under hösten. Ja. Det är höst. Så det är helt rätt. Det har man märkt. Fy fan. Jag kan dra lite allmänt först om de 4 första månaderna i varje fall när det gäller 75. De har ju väldigt konstiga öppningsband eller att de är förband till andra band. Massor med band som man liksom... Men är inte det syftet med förband fortfarande än idag, att man aldrig hört talas om dem? Jo. Hur tänkte du där, Roger? Förband är ju sådana. Jo, men alltså... Inte. Nej, men jag har ju försökt liksom att hitta upp de här banden liksom. Det går inte att hitta, det finns inga band som heter så här påstås och såna här grejer, men jag har några exempel i varje fall. Du vet, det är 70-talsband och fick de ingen expose, så då blir det ju att då försvinner de ju i mängden. Fast vi har konstaterat en sak. Vi spelade in för inte så länge sedan en liten podd om fanclubstidningar. Och det står ju väldigt mycket fakta i dem som inte finns på internet. Men det var sant då, det är fortfarande sant, men det står inte på internet. Det tycker jag är otroligt fascinerande. Det var ju det jag frågade en gång. Hur mycket ljög det de där tidningarna? Du kunde ju smälla i alla vad som helst egentligen i de där tidningarna. Jo, men vi har ju faktiskt till exempel, nu är det här fel år, men eftersom tack Roger för att du tog upp ämnet. Den här Kiss Killers, det skulle ha kommit ut som en EP i USA och heta Severe Cuts. Den kan du få googla på om du vill. Jag har inte sett EPn och inte Severe Cuts heller. Nej. Ja, men nu lugnar vi ner oss. Ja, men jag tänkte på en annan sak. Kommer ni ihåg i 74 att de var väldigt ofta i Kanada? Ja. De börjar i Kanada 75 också. Jaså? Ja. Jaha. För jag vet ju att vi pratade om det där 74, att de hela tiden åkte till Kanada liksom. Ja. Och det men städerna ligger väldigt tätt där i ett ställe. Det är väldigt tätt mellan städerna och det är bra städer på så sätt också. Alltså det är inga jättearenor du spelar på liksom. Utan 7 januari så är de på Lethbridge, heter det så? Lethbridge. Ska man läspa så ska man läspa. Det hör till. Fast du missade 3 januari att de hade Hotter Than Hell hade nått 114 på Billboard där. Ja, den går ut för det här nu. Jag sa den har hur högt var den då? Den går lite till. Jag har faktiskt inte kollat. Vi kommer till det för den kommer upp här, men jag vet att den går upp lite grann, men det är inte jättemycket. Det är inte mycket. Nej. Ja, det är ju synd då. Ja, 3 januari så når den 114 platsen på Billboards albumcharts där i varje fall. Och sen den 7 januari så är de i Lethbridge och det är en arena som tar 1500 pers liksom. Och det är 1500 pers där. Med något band som heter Hitchcock. Eller Hickok kanske de heter. Hickok. Ja, det är ett bra band. Ni pratar ju bara snusk hela tiden. Heter de inte Cook? Inte Kock. Hickok. Och sen åker de vidare till Vancouver och kör 2 konserter där då med en kapacitet på 900 pers på det där stället. Det är inga jätteställen. Nej, och det är också The Sam Hurry Band.
Jag försökte googla på det där, hitta ingenting. Så det är väl någon sån här lokalt band som ingen vet vilka det är antagligen. The Sam har jag aldrig hört talas om. Nej, inte jag heller. Men Bernt som levde på 70-talet där och var aktiv på 70-talet. Jag levde men det var inte aktiv på ditt sätt. Och visste du vilka det var? Nej, men jag kan indirekt svara på frågan därför att det fanns oerhört mycket lokala band som gav ut typ en platta eller en LP eller en singel eller vad det kan vara. Mm. Och i och med att de gavs ut på lokala skivbolag så det var ingen som noticed them. Nej. Det är väl ungefär som amerikanerna kanske inte vet alla våra svenska artister och sånt här. Nej, eller alla svenska, nu ska vi se här, alla norska band som svenskar vet så lite om medan alla norrmänniskor... det vet man väldigt Det var ju lite. samma sak när Kiss spelade på Island, då hade de ju isländsk förband. Ja, det är väldigt svårt med det där norska band, det vet man inte mycket om. Nej. Fast jag undrar ju en sak förresten. Ja. Roger, för i helvete. Sam Hurry Band, 4 Blues Songs. Finns på YouTube, 36 000 titt. Det är inte dåligt. Ett bluesband alltså. Ja, nu spanar han med ett öga här igen. Så att nu har han hittat Det är dags att köpa nya glasögon och du måste blunda med ett öga. Ja, men då finns det nog band som heter så i varje fall då. Ja. Då fanns det. Men de spelar ju 2 konserter den kvällen. Ja, jag vet. Varför har de en förmiddagskonsert eller eftermiddag och kväll? Ja, jag har inte tiderna på dem. Jo, de kör 7:30 och 11. Jaha. Alltså 23 på kvällen. Jaha, Ja, 19:30 och 23 då, om jag säger så då. Och men när de ändå liksom är där, då kanske det liksom går att fylla 2 konserter. Ja, det är konstigt egentligen tycker jag. Då kan man väl ta ut en större plats, men det kanske inte fanns någon större. Men det är ju Vancouver, det är ju en stor stad. Ja. Och det här är ju på, vad blir det, västkusten Vancouver? Är det inte Vancouver åt västkusten? Västkusten. Inte på östkusten i USA. Västkusten mot Stilla havet. Där borta. Ja, det är åt det hållet alltså. Ja, långt där borta. Ishockeystad, klassisk ishockeystad. Ja, men du ser att Portland ligger ju nedanför där. Ja, det är ju det är USA det. Det var i Lethbridge, om det stavas så där. Jag vet inte om det stavas så, men jag tror det måste ju vara någonstans i närheten där. Och så försöker ni hitta städer som ni inte hade aning om var de ligger någonstans. Nej, det ligger inte så långt borta. Det är inåt landet en bit. Och Vancouver är... Ser ni där, pilen? Det är inte så långt. Ser ni också landsgränsen mellan Kanada och den är USA? rak och fin. Ja. Men här fick de i alla fall åka rakt ner till dagen efter den 10:e, för då är de ju i Portland och spelar. Ja, då åker de ner till USA igen där då. Ja, precis. Och då är det Ballin' Jack som är förband. Alltså... Jaha. Du vet inte vilka det är, Bert. Nej. Det är ett funkband. Alltså? Det här är jättespännande. 10:e, Ballin' Jack. Ett funkband. Sam Hurry, som är ett bluesband. Och man hoppar på vad som helst med andra ord. För det här är ju förband det här då. Ja. Och det är inte bara en gång som de träffas ju flera gånger. Det är ju, jag blir lite sugen på de här Ballin' Jack. Kan inte du gräva fram någon låt med dem så får vi höra, Marco? Ballin' Jack, tror du att det ska finnas det? Ja, det tror jag. Tänk att de står där med blås och allting här. Och så kör de gärna ett 7-pers. Och så kommer Kiss in efter och skrämmer skiten ur folk. Det var ju rätt så roligt ändå. Ja. det där var väl inte så tokigt Ballin' Jack. Det här var deras populäraste låt på den här skivan som kom 1970. 70? Ja. Full LP på Ballin' Jack. Ja, det var spännande. Ja, då har vi hittat ett spännande band. För den 10:e släpper de ju också singel på Let Me Go Rock'n'Roll, vilket är lite roligt. Den där,
Med tanke på att Rest to Kill nästan påtänkt här. Ja. De matar ju fortfarande liksom det gamla. Jo, men den här är ju redan planerad sedan lång tid tillbaka. Ja. Jo, så att För den måste ju komma ut. De når ju 110:e plats där på Billboard och album den dagen Nej, också. Hotter than Hell, ja. Men tänk att man släpper Let Me Go Rock'n'Roll som singel. Är det en bra singel egentligen? Det är bra, det är en jävla rökarlåt. Ja, men är det en singel? Det är en live-låt, är det en singel? Det finns ju jag tycker inte det finns någon singel i den där. Men vad skulle de ha släppt istället då? Kiss var ju inget singelband. Parasite? Skivbolagen tänkte, vad ska vi ta? Vi tar... Vad hade de släppt ut innan? Var det Hotter than Hell då, eller? Vad hade de släppt ut albumet. för första singel? Nej, första singel. Som första singel, vad släppte de ut då? Kommer ni ihåg det? Nej. För att det finns ju bra Coming Home är ju en bra låt. Ja, men den är inte släppt som singel. Nej, men Parasite har de kunnat släppa för att visa den mörkare sidan gott och väl. Ja. Och sen finns det väl säkert någon annan låt man kunde ha släppt också. Men Let Me Go Rock'n'Roll, det tycker jag är en bra live-låt, men det är fan ingen singel. Nej. Det tycker jag inte. Jag tycker inte heller. Live är en klockren, men... Den är ju väldigt gammaldags i sitt uppbyggande och påminner väl mer om 50-talsrock som man har speedat till lite, så här lite häftigare. Så att det är lite gubbigt, så här Bernt-gubbigt. Vad snäll du är. Ja, men han gillar såna här band som spelar lite gubbigt. Så här. Bally Jack. Ja. Yeah. Ja, så att jag ska se om jag hittar vilka singlar som är släppta därifrån. Ja. Nej, ska vi se. Titta vad farbror har. Ja. Här. Let Me Go Rock'n'Roll. Ja. Är det A-sida eller B-sida? Ja, det är värre än så. Men den var helt svart på baksidan. Ja, det är en sån skiva, vet du. Du vet... Det är sånt där man inte vet. Det finns en låt där. Surprise! Aha. Va? Det där är säkert en raritet, felprintat eller någonting. Ja, det är säkert en 5 till man får för den. Ja. Men det här är i alla fall en typisk sån här singel från den här tiden. Ja. I skivbolagspåse och hela köret. Är det den som släpptes här nu Ja, den 10 januari? det måste det vara. 74 står det på den. Ja, okej. För den som vill nörda så är det skivnummer NB823. NB823. Mm. Asså? Not for sale står det. Då är den värd 10 spänn åtminstone. Nu Ja, det var det jag snackar tänkte säga. Det ser ut som en promoversion det där, men... Ja. Men då är det väl mono-stereo-versioner. Det är ju det brukar vara. Ja, det kan det vara. Ja, Men precis. står det inte det någonstans då på skivan? Nej, men han har ju ingen etikett på B-sidan. Ja, men på framsidan kanske det finns all information. Tror du det? Let Me Go Rock'n'Roll Releases. Ja. Ja. Då ska vi Det står se. ingenting vettigt. Det är Let Me Go på A, det är Let Me Go på B. Och på C så är det också Let Me Go. Ja. Ja, men då gissar jag gissar på att det är var det promo du hade? Ja. Promo. Då är det bara Let Me Go och det är stereo på ena sidan och mono på ena sidan. För den officiella singeln är Let Me Go Rock'n'Roll och Hotter Than Hell på andra sidan. Det hade inte du. Vad får man för den här? VG plus skulle jag säga att det här är. Så det är lowest 480, högsta 1000 lapp. Kronor eller dollar? Kronor, Bernt. Så du behöver inte gå och sälja den. Nej, då har jag en CD-skiva ifrån Japan som är... Aha. Ja, som är mer värd då. Okay. Ja. Ja, men vi har inte kommit så långt än. Men Let Me Go är släppt som singel. Ja, och sen är det någon amerikansk tidning, Sun Province, som skriver en artikel om Kiss.
Jag vet inte exakt vad den handlar om, men det är ingen recension eller någonting. Det är väl bara någon artikel om Kiss bara. Och fenomenet Kiss då alltså. Antagligen. Ja, vad häftigt. Ja, och sen 11 januari så är de i Medford i Oregon. Och där är det något band som heter Arosa. Jag har ingen aning. Jag fick upp att det antagligen var något sån här lokalt källarband typ. Ja, vi hoppar vidare. 12 januari så är de i Seattle i Washington och då är Bowling Jack tillbaka. Ja, Berns favoriter igen. Men det är inte mycket publik här. Det är 2700 fortfarande. Men de spelar ju inte för mer folk alltså. Det är ju först när typ de är förband till CC Top och då det börjar liksom bli större arenor. Men vi är ju på väg mot Alive. Alive har ju börjat se planen och man börjar tänka på att man ska släppa det där och att folk förstår dem inte. Och ja, det är konstigt. Det kommer ju en konsert några dagar senare här som har lite bättre publik. Men det där. Okay. Och sen hade de 14 januari så hade de ett preliminärt datum för en show i Eugene, Oregon, men den har varit aldrig av. Okej. Expohallen där. Fairgrounds Expo Hall. Ja. Oj. Och 16 januari skriver Vancouver Magazine en artikel om Kiss och det är det om konserter de hade den 9 januari. Aha, okej. Mm. Och så har du skrivit att det är en fotosession också då? Ja. En klassiker. Den där på Playboy Building i Los Angeles. Kommer ni ihåg de här fotorna som kom därifrån, planscherna och grejer? Absolut. Är det då de står på taket? Ja, men och räcker framför sig där. Ja, det är de här som är så här snygg bakgrund med blå himmel. Och... Precis. Ja, det är de klassiska bilderna. Ja, och sen en motorväg också, om man har bilder från rätt riktning. Ja, men de är ju klassiska. Var det Richard Creamer som tog bilderna på det då? Ja. Jaha. Och jag kommer ihåg när jag såg den där, var det poster det var med en affisch? Men det har funnits både i Bravo och i alltså den här fotosessionen, den är ju en av de här klassiska fotosessionerna. Ja. Det är alltså inte det Red Room-grejer, men det är alltså men den är ju lite åt samma känsla i alla fall. Tycker jag, för de ser ju coola ut och de har ju de dräkterna så att det ser väldigt coolt. Ja, Ace har ju den här haklappen då. Det har jag inte på Red Room. Trekanten. Ja, trekanten där. Så att de ser ju lite coolare ut på den här. Och det är ju som så här, Marco. Det är så här, Marco och Roger, att eftersom ni har nu med seniorer att göra, jag och Anders Teigner, vi har döpt de här första årskullarna. Det här är ingenting annat än trekantsdräkten. Nej, precis. Trekantsdräkten? Ja, Ace trekantsdräkt. Okej. Och vilket betyder att nästa är också efter Ace. De dräkterna kallas för ringarna. Så här kan vi hålla på. Men det dyker ju upp bilder från den här fotosessionen lite då och då. Alltså nya som man inte har sett. Ja, men han tog ju rätt så mycket bilder i olika... De står ju i en brandtrappa. De står på taket. De står på en balkong. Ja, det är undre del och sånt här, så att det finns ju hur mycket bilder som helst. De har ju rört sig antingen från taket och neråt till byggnaden, så att det finns mycket fina bilder och det är bra kvalitet på dem också. Ja, plus att de ser ju fan elaka ut där alltså. De ser farliga ut. Grymma. Häftiga. Men det är ju det här svarta, där är det ju det här svarta lädret som gör väldigt mycket. Att det är hårda kontraster. Och det är ju inte, Paul Stanley har ju inte någonting glitteraktigt överhuvudtaget som kommer sen. Nej. På 76-sträck, och det börjar ju med lite stjärnor på Alive-dräkten där och på den och sånt här. Så att det är en tuff tid. Det här var väl Gördeltiden när han har så här... Ja, precis. Ja, det är fortfarande trekantsdräkterna. Ja, det är trekant, men han har ju en gördel i alla fall. Det spelar väl ingen roll. Det är ju Hot Run Hell-dräkterna egentligen. Ja. Men Gene har ju inte de där fula jävla djävulszonen. Nej, men har inte han bara typ någon svart t-shirt-aktig på sig på den där bilden? Om inte nej, han har den här svarta lädret. Enklare dräkten. Ja, det var den jag tänkte på. Det ser ju ut som bara en tröja på. Det är ju en läderaktig grej i alla fall. Och Peter har ju den här coola dräkten där.
Den är ju jävligt cool den där dräkten. Med hål på låren. Ja, alltså, och där har du Paul Stanleys hålla i magen, gör det. Så där ska man skaffa sig. Det är bra att ha, Bernt. Och sen kommer han med tepåsen runt halsen där då. Eller triangel eller trekanten, eller vad vi kan kalla det. Ja, trekanten. Men det är så jävla fräcka bilder det där så att det är löjligt. Ja, och det finns ju hur mycket bilder som helst från den sessionen som har kommit ut. Och Bravo hade ju den. Ja, jag sa ju det. Ja. Så den är ju häftig. Ja. Och det är ju så starka, häftiga färger också. För det är taget i fullt solljus alltihopa också. Så att det är lite tungt faktiskt. Här har du också en sån här. Finns på Getty. Man kan köpa den här bilden om man vill ha hemma på Getty Image. Kolla vad snyggt. Ja. Och där är ju så fin. Vad kostar den? Du kan få köpa en mediumbild. Som är som ungefär, ja, det är ett vykortsstorlek. Ja, men det kan jag inte ha bakom mig. Det är 2800 kronor. Den är 300 dpi då, 0,8 mm. Vill du köpa en större fil som är som ett A4, då är det 4200 kronor. Det är ju skitmycket. Ja, jag tänkte vi säga det är asmycket pengar. Men då får du ju fotografisk skärpa och alltihopa på bilden. Men då får jag inte använda den till någonting alltså? Nej, men du får en fil och sen är det upp till dig och vad du vill göra med den filen. Men du får absolut inte sälja den. Du får inte sälja den vidare. Du får inte använda den i en trycksak eller någonting som har med dumheter att göra. Sånt här. Du får ha den på väggen eller på din dator som skärmbakgrund om du vill. Ja. Okay. Det är den standardregeln. För sen vill du ha den för publikationen, då finns det en annan flik. Då kommer nästa fråga, ska du använda den för kommersiellt förbruk? Ja, på Expressens framsida, 600 000. Då blir det andra priser. Då är det dubbelt så mycket antagligen. Nej, då räcker inte det. Nej, okej. För det beror på helt och hållet hur stor upplaga boken har, tidningen har. Eller videon, allt det här du ska använda. Det beror på det. Ja. Men de är ju där den 16 januari i varje fall. Och dagen efter är de ju på Long Beach Arena med Wishbone Ash och Camel. Där är ändå 9 500. Och jag tror ju både Wishbone Ash och Camel är väl de som drar folket där, tror jag. Camel säger jag bara. Camel, det är ett jävla band det. Fy fan vad spelar de för typ av musik då? Ja, du gillar ju flöjt har jag hört, Marco. Nej, det är du som gillar flöjt, Bernt. Blanda inte in mig i dina flöjtgrejer där nu. Jag frågar dig vad spelar du. Det betyder att jag absolut inte har lyssnat. Jag skulle säga att typisk progressiv rock. Från vi ska lyssna här nu. Jag hittade deras populäraste låt här nu. Vilken är det då på Spotify? Det är Lady Fantasy. Ja, kör den. Det blir bra. Nej, det där. Det lät helt okej. Jag har sett Camel live i Stockholm. Vadå någonstans? I Stockholm? På Konserthuset. 1978. Är det progressivt rock som Yes och liknande sånt här? Okay. Ja, faktiskt. Det där är ganska så nära. Alltså gamla Yes menar jag, inte det här poppiga Yes som Nej, yes. Inte Owner of the Lonely Heart. Nej. Alltså, så du har sett Camel live faktiskt. Så de var här i Stockholm? Där ser man. Wishbone Ash. Det känner jag igen. Ja, typ samma. Är inte det så här jävla band som har spelat på Sweden Rock? Det måste det ha varit. Det är inte hårdrock. Nej, men jag har för mig att det är sån här band som kommer till Sweden Rock på den tiden. Det var billiga band. Vi ska höra här nu. Men Wishbone Ash är ju en klassiker. De har ju funnits hur länge som helst. Här kommer låt. De valde ett bra förband.
För att fylla arenan. Ja, för att ha de här förbanden och så kommer de som sista, då är de ju absolut det hårdaste de Fast jag någon tror har att det är sett. tvärtom. Jag tror det är Kiss som börjar och de här kommer efter. Du tror det? Ja. De är för, Kiss är för... Ja, men då kan det inte vara ett lätt för fan för de här banden i sådana fall. Nej, fast jag tror att de var ganska stora i USA vid den här tiden. Eller vad säger du, Camel? Nej, men Camel var stora, det kan jag bara säga. Men frågan är nu bara i vilken ordning. För där undrar jag, vilket av de här två banden är förband och vilket är inte förband? Ja, det är Wishbone Ash som är huvudband. Kiss är innan dem och Camel är först. Ja, Camel är först. Det är det sämsta bandet i Camel då. Alltså, det beror på hur man ser det. Men jag tog fram affischen och då står Wishbone Ash överst, Kiss Camel. Så att... okej. Vad spännande. Men sen var det ju också, det var ju mycket folk där, 9500, men sen har du ju skrivit här innan att Kiss släpper sin Nothing to Lose i England. Ja, samma dag. Plus att albumet når ju 122 plats på Billboard i USA. Så släpper de ju singeln Let Me Go Rock'n'Roll med Love Them från Kiss i England också. Och Nothing to Lose, det är jättelångt efter. Ja, det är konstigt att man släpper den. Och men jag tror inte att första Kiss-plattan kom 74 i England. När kom första Kiss-plattan egentligen till Sverige? Det är väl... Den första Kiss-plattan som kom till Sverige var Hotter than Hell. Och när köpte du den? Fast jag var sen. I was a late bloomer som vanligt. Jag köpte den vårvintern 75. Men jag köpte första Kiss-plattan våren 75. Så då har det kommit precis... Jag tror att de kom samtidigt. För sen när Alive och det kom, då hoppade de ju, när Dress to Kill och allt det här, då började det komma, för då började det dyka upp skivor hela tiden. För Dress to Kill kom ju liksom när den skulle komma. Och sen fanns inga sådana här skivor i Sverige 74, det gjorde det inte. Nej, men jag tänker i England då. Jag tror inte de släppte dem där borta heller när de kom. Nej, det tror inte jag heller. Det är som så här att Kiss under den här tiden hade ju olika de hade kontrakt med olika skivbolag i olika länder. Det var till exempel Pye i England eller Storbritannien. EMI i Sverige, det var Bellafon i Tyskland. Ja, vi kan hålla på i länge som helst. Ja, Durium i Italien. Och Vogue i Frankrike. Ja. Så nu börjar det bli lite fart på det här. Jävlar. Har full koll på allting. Ja. Och det är det som gör att de här tidigare är lite roligare att samla på. Det låter ju inte bra med Durium, det gör det ju inte. Det kan inte någon komma och hävda. Dress to Kill 75. Alive 75. Late 74. Self Armor in the... Nej, den första Kiss-plattan kom faktiskt 74 till Europa. Ska den göra. Den ska komma 74, sent 74. Debutalbum alltså? Ja, sent 74. Ja, men då är det inte så konstigt. Och samma med Hotter than Hell ska komma sent 74 också till Europa. Men då är det inte så konstigt att man släpper Nothing to Lose i England i början i januari, 17 januari. Om den kommer sent. Och Dress to Kill kommer där till Europa också samtidigt som den släpps nästan i USA. Ja, så att då hade det satt igång på hösten. Ja, på senåret. Och då kom ju den här singeln Nothing to Lose i England då 17 januari. Så det då förklarar ju varför den singeln släpps egentligen. Precis. Men jag förstår inte den här andra singeln. Då är det Let Me Go Rock och Love Team from Kiss. Ja. Varför Love Team? Vem är det som väljer de här singlarna? Vem satt i skivbolagen? Ja, men är det den här Bogart som inte förstår någonting? Nej, men om du pratar om Storbritannien så väljer de ju själva vad de vill ut. Precis. Vad var det för jävla gök som satt där då? Det var väl Mr. Pye. Ja, men man väljer väl inte Love när det finns Strutter på första skivan? Ja. Det lät väl bra. Love Theme. Men han måste vara dum i huvudet. Jag vet inte om jag får medhåll från Bernt här, men är det inte så att singlar är
en smäcker på A-sidan och något skit på B-sidan. Alltså rent generellt sett. Ja, ända tills det kom en dag då pojkarna Sweet vart osams med sina producenter Nicky Chinn och Mike Chapman och sa det att här ska vi inte ut någon skit på baksidan. Får vi bestämma över baksidan? Ja, det får ni. Så att om man tittar på Sweets singlar från den här tiden så var det hits på framsidan och en hård jävla låt på baksidan. Alltså när de fick bestämma över dem. Från början så var det ju mindre bra på låtar. baksidan. Ja. Men de här valen är ju inte bra. Nothing to lose kan jag acceptera, den är ju bra. Nej, men Let Me Go Rock'n'Roll det säljer ju inte Kiss för 5 öre. Nej, men de trodde väl på Let Me Go Rock'n'Roll? Det var någon gammal jävla gubbe som de släppte ju den i USA också. Men han höll på drottningen. Men orkar gräva i det. Men vad som valde i USA då? Casablanca? Ja, då var de ju inte... Det är Neil Bogart då med andra ord. Ja. Det är alltid hans fel där. Men... Usch. Nu lämnar vi det. Usch vad dåligt. Nu kommer vi till 18 januari. Ja! San Bernardino. Då är det Kiss och ZZ Top. 7400 pers. Ja. Ett sömnpiller och ett bra band då. Nej, de var ju bra på den här tiden. Bluesrockare. Ja. De var bra, men de är sömnpiller. Rio Grande. Ja, men allting låter likadant. Men det roliga är på biljetten där i Swing Auditorium står det bara ZZ Top på biljetten. Kiss var bara förband där alltså då. Ja. Till ZZ Top. Men de måste de ha ju blivit chockade när Kiss kom på scen. Och sen kommer segergubbarna ZZ Top. De här gubbarna som sitter där, ZZ Top, de måste ju fastna med skägget i brevlådan eller gilfen eller vad fan som helst. Men tänk nu så här. Men Kiss var ju innan. Ja, men tänk dig när Kiss spelar, då fastnar ju skägget deras och de blir alldeles chockade. Tänk dig själv, publiken består bara av massvis med Alexander Johansson och Clifford, stora skägg så här. Och så skägget blåser det. Så, de är ju jättechockade alla de där. Men tänk nu så här pojkar, föreställ er det här. Året efter så är det tvärsom. Ja, det förstår jag absolut att det är tvärsom. För då var ZZ Top förband Kiss. ZZ Top har varit bra en gång och sen har man sett färdigt då. Är du på 1985 nu och kör syntpop? Nej, men Eliminator-stilen där, det var lite blandat. Gammalt och bra gamla låtar. Visst, de är bra på skiva, men efter det så är det världens tråkigaste liveband tycker jag. Fy fan vad tråkiga de är. Man kan somna. Ja, men den uppfattningen delar jag med dig, för jag såg dem 86 i Stockholm. Och det... Ja, fy fan. Usch. Ja. Nej. Det är inget roligt band tycker jag att se. Men sen då? Det var du förtjust i ZZ Top överhuvudtaget faktiskt, om man ska vara ärlig. Ja, men det är så här man är på ölstugan och tar en öl så kommer det Shark Restman eller vad heter de här gamla klassikerna från... Det heter Give Me All Your Loving. Eller nej, men jag tänkte på de här tidigare låtarna. Vad heter den där Duk som går på ett speciellt sätt så här? Så här. Men alla de låter ju sådär. Ja. Nu gör jag jättedålig på nynna låtar så jag ska inte sätta igång och göra det. Jo, gör det. Nej, för jag kan inte det. Jag vet precis vilken låt jag menar, men jag kan inte det. Men då kan ju alla våra tittare och lyssnare dra igång sitt Shazam-program så kan de se om det är den låten som du nynnar. Nej, det kommer alltid bli Star Wars eller Indiana Jones i slutändan. Det är det så. Ska vi gå vidare till 19 då? Då är de i San Diego, då är det Wishbone Ash och Camel igen. Jag har ingen affisch där, men jag misstänker att det är samma spelordning där också. Det är samma spelordning, för det är Camels turné och de har 2 förband där. Nej, det var Wishbone Ash turné. Ja. Camel var ju spelade efter Kiss. Men Camel var lite rolig, de hade ju kamel på sin skiva. Så det var lite Casablanca-feeling. Ja, jag tänkte på det också faktiskt. Tidiga Casablanca-loggan var ju med en kamel. Så där det fanns ju och finns... Ja, men det finns ju, eller fanns, ett cigarettmärke som heter Camel. Camel. Ja.
Det stämmer alldeles Camo. utmärkt. Camo. Mm. Säg efter mig. Ja. Camo. Då Inga drar vi cigaretter. vidare då. Ja. Till 20 januari behöver vi säga att det är Pauls födelsedag, för det vet väl alla, hoppas jag. Ja, grattis på födelsedagen. Ja. Ja, varsågod. Och sen 21 så ställer de in en konsert i Denver. Jag vet inte varför. Det är någonting som har hänt som gör att de ställer in. 21, 22 och 23 så repar de i Studio B i någon stad i Michigan. Jag har inte fått fram vart någonstans. Om det är Detroit eller någon annanstans, men det är någonstans i Michigan i varje fall. Vad repar de för då? Är det för Dress to Kill? Antagligen. Okej. Och så 23 ställer de också in en konsert i Salt Lake City. För sen går ju de in 24 och 25 och spelar i Larrabee Studios där de spelar in demos till Dress to Kill. Men då har man kommit på där 21 att nej, det är lite bråttom här. Vi måste släppa skiva. Ja, Eller jag kommer ju till skivinspelningen också, för det här är en jävligt märklig inspelning, men vi tar det när vi kommer där. Ja. Men 24 och 25 så är de i Larrabee Studios i Los Angeles och spelar in demos då. Och 24 så spelar de, eller då ligger Hot Run Hell på 118 plats. Så den ligger där någonstans mellan 120-110 hela tiden. Den kommer inte höra. Nej, den kommer inte orka mer. Fast Bernt tyckte att det var japaner på skivan så borde de ha kommit längre. Ja. För- Japan. För sen, Japaner, överallt Ja. det säger japaner. Men sen- 1936 i Stockholm. Ja. för sen den 26 januari så är de i Fresno och då är det ZZ Top och Wishbone Ash som är förband. Eller spelar ihop med Kiss. Ja. Och jag har ingen affisch där så jag vet inte vilken Men ordning de spelar. ZZ Top borde väl vara det större bandet och sen kommer Wishbone Ash och så Ja, är då Kiss. Kiss är det sämsta bandet där då. antagligen. Ja. Men det måste ju varit en chock för den publiken egentligen. Ja. Kiss är ju så långt ifrån båda de här två banden. Mm. Fast Men det är det är 70-talsrock, men det. Det är, Ja, ja. fortfarande, det är fortfarande det jag tycker är så häftigt, eftersom de här banden nu som vi har kunnat hitta, vad spelar de för musik? Det var inte så jävla noga med vad det var för sorts musik om man hade ett förband, utan bara det var ett förband. Men så är det väl nu för tiden också, att du kan hamna på spelningar och ha jättekonstiga förband. Ja, Jag tycker att det kan vara det många gånger. Att det behöver inte vara... Det är ibland på vissa hårdrockskonserter, där har man nischat sig. Om det är så här mörka krafter som är på scen, då måste de här andra vara mörka också så att det ska hänga ihop. Att annars kommer inte de här mörka som ska titta Tänker på du dem. möjligtvis på en nisse som vi var hemma hos i somras, som stod på scen som förband till Kiss 2022? Johan Kihlbergs Pantera. Han är inget mörkt band och det heter Impera och inte Pantera. Han spelar inte i Pantera. Nej, men det finns ju en sån platta. Ja, det finns ett sånt band, Pantera, men han spelar inte i Impera. Ja, vad heter... Har inte Pantera gjort en platta som heter Impera då? Nej, Ghost gjorde en skiva. Fan vad du har dåligt minne, Bernt. Nej, men tänk så här. Tänk vad bra jag var på 70-talet, vad bra jag var på 80-talet och vad kast jag är på 2022. Nej, men det jag menar, det är så här att vissa konserter så kan det finnas ett tema på förbandet och huvudbandet. Men ibland kan det som oftast är att Magna Carta Kartell, som är delar från gamla Ghost. Ja, gamla delar från gamla Ghost som spelar modern progressiv rock med melodi ibland och sånt där, men lite så här svävande musik. De hade, sist jag såg dem, ett syntband från Stockholm som var något helt annat än vad de var. Vilket band var det? Kommer du ihåg det? Red Cell. Okej. Och då kan det låta så här.
jag började Slinga. lyssna på dem efter konserten, för jag tyckte de var bra. Ja, det där var riktigt bra. Ja. Alla låtar kanske inte är bra, men det finns mycket som är bra. Men slingan som gick där, den är från I wanna know what life is. Da. Lyssna igen ska du få, det är den. Ja, det är lite sånt som påminner, men det där var långt, Bernt, det där. Ja. Ja, men de var i Fresno den 26. Sen är de tillbaka i Larrabee-studion 28 också och fortsätter att spela in demos. Till Och The sen- Dress to Kill. Precis. Och sen 30 så skriver Rolling Stone Magazine en recension av albumet Hot Run Hell. Det är väldigt långt efter, men det gjorde de i varje fall. Aha. Men vad kom de fram till, vet du det? Nej, jag kommer inte ihåg vad som stod, men sen kom vi fram till 31 januari. Det här är ju också en klassiker. Men det är San lite chock. Francisco. Ja, det är en klassiker, men det är ju väldigt lite publik. 5400. Det stället tar väl inte mer publik, men Nej, det är fullt där. Men man har fått för sig när man ser videon att det där måste vara en bra publik som är där. Sen är det någon jävla dåre som har lagt upp den i färg på YouTube, såg jag. Marco Rovinen hette han. Ja, jag använde ett program som kodade det. Ja, just det. Är det någon vi känner? Ja, jag har gjort det. Som... Men jag tycker det är så härligt när... Tyvärr kan du ju inte beskriva till AI att de har blåa dräkter, att det ska vara så här blåaktigt läder och lite så i det ljuset. Men jag satt och testade och det var rätt så bra, för det var en som hade gjort det innan och jag tyckte färgerna var så jävla... mörk. Den var väldigt mörk, va? Nej, den var väldigt ljus istället. Ja, var det så det var? Ja, och jag tyckte det var så jävla fel och det var så lite färg i den, så jag skruvade upp färger och gjorde lite tvärtom i där och sänkte på högdagrar och liknande för att få lite effekt. Ja, alltså den där konserten. Vad såg ni den första gången? Delar av den, om man säger så. I min tv. Är det inte på Kiss Exposed? Jo, precis. Där, ja. De är där inne i arkivet. Ja, och så tar han Gene Simmons fram och så... This is a bootleg with video. Ja. Och så ger han den så här, titta. Så stoppar de in den i en bandare och så kollar de på den där. Och det var väl Juice som var på den, va? Ja, precis. Du har ju den här gubben som kommer fram till mikrofonen. Ja, och det börjar ju med den här kandelabern där ju. Ja, och sen är det presentation och så kommer... Ja, just det där har fastnat. Det har fastnat. Jävlar, alltså när man såg det där första gången. Och svartvitt också det. Alltså det är så jäkla bra. Ja, och sen vart man jättesur för att reporten säger, men det finns ju fler band här. Ja, bort med händerna, bort. Nej. Det här låter... Då vart man så det finns mer. Ja. Så var man så naiv och trodde det här är Walton. De har hur mycket som helst i det där dammiga Walton där. Tills han kommer de här jävla kaptensmössan från Asylum-skiva. Då fan också, det är bara sånt där skit också. Där. Bernt, såg du också den här på Expose första gången eller såg du den tidigare? Nej, han har inte. Nej. Han så har här, inte så här, sett den tidigare. med den här Winterland-historien, för det första så, precis som Marco beskrev, så vart man så här, wow, bootleg video. Och jag hade hört vid den här tidpunkten, för det här är på 80-talet, så jag har ju haft fanclub ett tag. Och det var att någon sa till mig att så gott som alla konserter som Kiss har haft finns dokumenterat. Fast det stämmer antingen ju video. inte. Nej. Jo, det måste ha varit sant, för jag hörde det. Ja, det stod i alla böcker och sånt. Jävla på det. Den här... Men om man säger så här, Kiss Exposed var ju... Det var en period där den byggde upp mycket magi igen egentligen, om ni tänker efter. När det kommer, för att de sitter ju där och så pratar de om första liveklippet som kom. Jag har för mig att det är första, då börjar de prata om det här, hur stora de var i Rio. Ja, kommer ni ihåg det? Sista med, och då zoomar man in och du ser ryggen på Gene Simmons när han står mot publiken och vevar med armen så här. Och det är I Love It. Och man bara sitter så här,
Och shit, det har man aldrig sett för. Vad är det här för någonting? Oj. Och så kom det där sen, det här Winterland. Ja. Nej, men vad är det? Och så fick du se det här dreglet också. Ja, från Kobahal. Ja, det var ju bara så här, vad är det? Och så spolar man tillbaka. Oj. Och så kommer det här tramset där, fan också. Och Gene Simmons workout och Bruce Kulick, Edit Her Out och sånt där. Ja. Larv. Ja, Det var ju bara de här bitarna som var intressanta. Ja, men de var ju väldigt intressanta. Alltså vi hade ju liksom aldrig sett de här grejerna. Man bara, vad fan är det här? Man var ju helt till sig. Och jag vet ju när jag såg Winterland komplett första gången, det var ju fan julafton alltså. Men var det tidigt? Det var efter Exposed. Det måste ha varit tidigt 80-tal eller sent 80-tal. Sent 80-tal, 90. Och början 90-talet där någonstans den kom. Ja, för det kom ju någonting annat också. De här... För helt plötsligt... Love Gun-videos, Houston eller något sånt här dök upp i samma veva igen. Jag undrar varför de där släpptes ut helt plötsligt, alltså var de kom ifrån. Som San Francisco. De har visat liksom typ en låt på Exposed och sen helt plötsligt något år senare så finns hela konserten helt plötsligt. Ja, och därför det är väl den här klassiska... Någon vill tjäna pengar och så släpper den också. Så räknar man inte det där att folk är påhittiga och gör kopior på den här. Så den där kommer inte du tjäna pengar på efter ett tag i alla fall. Nej. Men då blir det ju det här kopia på kopia. Så är det otur så får det jättedålig när jag kvalitet. såg hela den så var det inte så jävla pissig kvalitet. Nej, jag hade jättefin kvalitet. Ja. För jag hade en fin droghandlare som hade alla de här videorna och sånt här. Och han bodde vid Odenplan. Så att där var det mycket fina. Vi träffade faktiskt på honom på skivmässan, Bernt. Ja, okej. Vi ska inte nämna några namn, men han var inte med i filmen. Men vi träffade på honom på skivmässan. Ja. Och han gick ju fram och hyllade Bernt. Ni hälsade på honom där? Ja, han kom ju fram och valdes till sig där för Bernt och mig där. Och han lyssnade ju på vår podd så att han vet vem det var. Och han hade ju med sig någon vän som han hade gjort Kiss-frälst där också. Så att det var lite roligt på det sättet. Men på den här konserten måste Kiss ha varit huvudbandet i varje fall. För det är 2 band, Third Rail och Ellie. Ja. Men det här är ju det man ska tänka på, det här Winterland. De har haft många band de bjuder upp där och spelar in. De hade den som tradition att man spelade in videosar där. Så det finns ju många häftiga uppträdanden om man börjar söka från Winterland med olika band. Så för Ellis konsert ska också finnas inspelad nämligen. Och då finns det antagligen Third Rail också. Ja. Men det är synd att de filmade svartvit. Fast det var lite tjusning på det. Ja, men tänk om du hade fått se det i färg. De här bilderna som Alex Bergdahl visar på sin föreläsning, att så här såg Winterland ut i färg. Så här är det. Att det var inte att man kom in i en svartvit värld och allting var svart. De var färg där. Och det fan, så att det är lite häftigt. Det här är ju så här oerhört fascinerande när man smackar i sina barn då. Man berättar att när pappa var liten, då var världen svartvit. 1 februari då? Då är de i Santa Monica. De kört race här i Kalifornien här, ja. Och då men det kanske var för att de var nära studion då också. Ja, jag tror att det hänger ihop med det. Ja. För då är de här, jag vet inte hur det uttalas, Gunnell, Jojo Gunnell eller någonting. Gun. Ja, Gunny. YNT är ju förband. Ja, just eller, jag vet inte, jag ska se om jag hittar... Men YNT, det är sånt här typiskt band som... Vi känner alla till skivomslag. Det var gott om deras skivor i skivbackarna. Men Mean Streak är väl en låt som de har gjort. YNT, stod inte det för Yesterday and Today? Alltså det är så avancerat till och med. Ja, jag tror att förkortningen är Yesterday and Today, så vart det YNT istället. Jo, men här är lite låtar. Här är lite låtar som... Den här är lite...
like? This is great! Summertime Girls. Men sen kommer den här hitten. I was down, I was barely making it. She was gone and I couldn't take it. I was looking for a new way of thinking. When I go to sleep, I pray I wouldn't wake up. Well, I want you to rescue me. Kan den här ha varit med på deras tema? Rescue Me. Det är en rätt så bra låt, ja. Men den kom först 80. Och det här är ju för fan 75 år innan. Man vill ju gå och titta sig i skivsändning. Man vill ju det faktiskt. Ja, men de hade ju häftiga omslag, kommer jag ihåg i alla fall. Ja. Förutom den här jävla vikingen eller vad det är för någonting som är jätteful. Ormen var snygg och allt det där. Det var snyggt. Bandet Y&T, ursprungligen Yesterday and Today, bildades 74 i Oakland i Kalifornien. Ja. Och så fick de först skivkontrakt så långt efter då. Ja, och de bytte då till Y&T i början av 80-talet, så egentligen så hette de ju Yesterday and Today här. Ja. Jag hittade den här andra artisten här, om det borde vara, det kan ni fan inte vara någon band som döper sig. Vilket band tänker du på då? Jojo Gunn. Jojo Gunn, det kan inte vara något band som döper sig annars till det här. Nej, här har vi. Det här är från ett album som är aktuellt från den tiden. Men det var väl den vågen i USA. Och sen kom ju den här vågen skiftar till A och R. Är det vid 78 någon gång det blir den här stora, 78-79 blir den här stora A och R-vågen i USA? Du vet de här arena-rockbanden, Journey och alla de här exploderar. Ja, alla de där banden exploderar och det ska vara så krusidulligt och fint och alltihop. Men Asias plattor, de första 3 eller 4, de är ju så jävla bra. Men det är ju 80-tal. Ja, men nu nämnde du det. Då sa jag det. Jaha, okej. Men jag vet inte ordningen här. Jag vet att Jojo Gunn var ju de som var huvudattraktionen. Sen vet jag inte om... Var Jojo Gunn huvudattraktionen? Ja. Fan. Ja. Så de var de stora i varje fall. Ja, då var de stora då. Jaha. Där ser man det. Det var någonting nytt där. Ja. Fula omslag hade de också. Ja, där kan vi diskutera. Ja. Tyckte du att det var snyggt med det här, Bernt? Nej, det kan man diskutera, sa jag. Men du som är grafiker, Marco, hur sitter... Ja, det där vet jag vad det är. Det där är gnuggisar och så ska man sitta där med någon jävla glaspenna, gnugga fast skiten. De har en låt för dig, Broken Down Man. 1981. Nej, jag ska sluta mobba Bernt här. Men du vet vad de säger, Marco. De tycker så mycket om mig för att du är så elak mot mig. Ja, men det är bra. Du har ju sagt att jag ska vara elak. Du betalar ju 1000 kronor i månaden i kontot. Så är jag det. Ja. Men det var 3000 pers på den konserten, det var fullsatt där. Ja, men sen 4 februari så skickar ju Larrabee Studios över demoinspelningar till Electric Lady. För vissa delar från demon använder de nämligen till Dress to Kill-plattan sen. Som basen till Rock'n'Roll Night tror jag är från demoinspelningen som ligger på plattan sen. Och 5 februari då skriver ju Gene och Paul låten Rock'n'Roll Night. Ja, det är då... Den finns ju redan med på den här demoinspelningen, men då hette den ju Drive Me Wild med en annan text. Ja. Så de gör om den då där då? Ja, och Continental. Hyatt House. Jag vet inte vilken stad de var i, men det är väl i New York. Vad hände där på hotellet där som man skrev Two Time då? Ja du, det vet vi inte. Någonting hände. Det ska du tänka på.
Two-timer. Ja. Jag är mer intresserad av att få reda på mer om Nothing to Lose, hur de tänkte det där. Tänk att du är så fascinerad utav den låten hela tiden. Ja. Okej, Vi har- nu går vi vidare. Det finns ju de som är mer fascinerade av låten Fits Like a Glove. Det är inte jag. Nej, men nu är inte han Daniel här och kan försvara sig, Bernt, så inga angrepp här. Ja, 7 Ja. februari så ligger Hot Run på 110:e plats på Billboard Album Charts. Är det högsta den kommer nå nu kanske? Ja, nej, faktiskt Nej, så... den kommer lite högre. Då. Ja. Oj, okej. 8:e så är de... Nej, Roger, du missade ju någonting. Vadå? Mark St. John fyllde år den 7 februari. Ja, Mm. Va? Komma här och vara sån. Grattis, säger vi till honom. Ja, postumt. Den stora gitarristen. Ja, för grejen är att den 8 februari så spelar de inte in någonting. Jag tror att det är en förberedelsedag nämligen. Ah, Mm. de går in i Electric Lady Studio. Det är New York, va? Ja, Ja. ja. Då har de åkt till östkusten där och ska... För de spanar in läget. För de börjar ju inspelningarna 11 februari. Ja. Alltså, eftersom studiologgarna har ju Alex Bergdahl pratat om. Ja. Alltså, hela skivan spelas in på 69 timmar. Det är rätt mycket tycker jag, för att den är så 8 kort. inspelningsdagar. Ja, men den är ju så kort skiva. Det är ju Ja, just ingenting. Är det ingenting? Nej, vad fan, Jag tyckte det 8 lät dagar. jättemycket. 69, det är ju en hel vecka att hålla på och lulla med vad är det, 25 minuter, 30 minuter eller något sånt Ja, där. det är 1,5 arbetsvecka. Vilka dåliga musiker. Men vad fan. Ah, hålla på en hel arbetsvecka med de där låtarna. Nej. Men det som vi har pratat om tidigare, det är ju att det finns ju inga pengar vid det här tillfället. Nej. Och Mr. Skivbolag himself går in och producerar den här. Men jag upptäckte en grej, vi kanske har pratat om det, men jag tycker att det passar in annars. Masterbanden ifrån det här stället, då har de ju snålat också. De kör inte på högsta hastigheten, utan de kör på halva hastigheten. Det blir billigare då. Jaha, du menar det här... Det går bara åt hälften av banden då? Menar Eller? du Ja. det bandet på Electric Lady Studios eller det som Ja. de skickar från... Jaha. Ja, alltså det som skickas Hur därifrån. vet du det? Har du läst det, att de körde Nej, så? jag eller? har sett det. Jaha. Det är som så här att vid något tillfälle så hade man en rundvandring för en musikjournalist som fick besöka kalkgruva i Pennsylvania, där Universal har, för de har ju lärt sig från den här lilla branden i Los Angeles att man kan inte ha skivor ihop med King Nej. Kong som brinner upp och sånt där. Så att då placerade de här i en kalkgruva istället, och där så fick han en rundvandring, och för oss då så kan trycka på pausknappen i precis rätt ögonblick, ser när de går förbi en radda med band, alltså originalband, och så står det längst upp på kanten så The Rest to Kill. Och då blir man så här bara, what the fuck? Och så ser man också att det är inspelat, de banden som de har är halva hastigheten. Okej. Vad häftigt. Vilket betyder att de har snålat. Vad såg du den dokumentären? Var det på YouTube eller sånt? Jag Ja. känner igen det där lite. Mm. Jag känner igen att det var någonstans... Jag har nog sett den där, men jag har inte hunnit se det så där noga som du såg. För jag Jag känner igen tyckte- den här historien att man skulle skydda banden. Det känner jag igen. Ja. Eller så har du sagt det där till mig kanske. Många gånger. Så här godnattvisor när vi har delat hotellrum, så har du suttit och pladdrat om det där. Men- I sådana fall. Men då tycker du 8 eller 69 timmar är mycket alltså? Jag tycker det låter jättelänge. Ja, men räkna ut vad hette Black Album, hette den det med Metallica? Ja. Den tog ett halvår att spela in. Ja, men det där, den är ju mer avancerad. Fast Roger, Ja, om du ska få Mark att bli ännu mer imponerad, då gör du om 69 timmar till minuter istället. Då ska du få se. Men hur många låtar är det på Dress to Kill? 10 Är det 10? jävligt korta låtar. Ja, då är det ju jättelång tid på varje låt de har filat och haft. Så. Jo, men alltså de är inne i studion liksom. Det minsta är 5,5 timme och längsta är 11,5 timme. Men då är ju frågan, de är ju inte effektiva då med andra ord då?
de såsar lite. Musiker verkar vara... Vi måste få ta på en musiker och fråga, hur effektiva är ni i studion? Jo, men, Om ni men själva får betala räkningen, då hade de varit jävligt effektiva. Jo, men alltså vi pratar om 2 veckor, för de har ju konserter mitt i inspelningen. Ja, men ofta. tänk dig själv när du arbetar 2 veckor. Du gör ju hur mycket som helst. Alltså, Marco, ska vi ta och gräva fram någon av våra? Jag är ingen låtskrivare, så jag kan inte säga... Nej, men, Man förklarar för mig vad man gör, för jag tycker det låter lång tid. antingen kan vi gräva fram David Fränberg eller Ja. Marcolin eller Ja, Chris Laney. de får gärna förklara för mig, vad gör man i den där? Dricker man mycket kaffe och funderar? Jag har ju sett hur det är som Black Album. De sitter ju bara och snackar för fan massvis med tid. Flera timmar utav det där bara snack. Ja, jag tycker det. Ja, hur hade barnen igår? Ja, de gjorde det. Så det är mycket sånt. Och det här är 1975, så man rökte ju som fan. Ja, vissa i alla fall. Okej. Ja. Det tar tid också. Men för mig är 8 inspelningsdagar skitlite. Jaha, okej. Ja, men då kanske det är 10 låtar, då har de ju spelat in i snitt 1 låt Per per dag. dag. Ja. Men tänk då på mig att jag är inte musiker, jag konsumerar musik. Så för mig, jag tycker bara personligen att det låter lång tid. Jo, men på den här tiden så kunde du inte korrigera hur som helst. Aha, okay. Om du spelade gitarr till exempel och spela fel på en ton någonstans, så var du ju tvungen att spela om det igen. Idag kan du ju bara gå in i datorn och flytta på tonen, så blir det men det har man ju liksom sett. Och det är ju därför det finns 20-30 personer som skriver en melodifestivallåt som är katastrofalt dålig också. Så att det finns ju, alltså på den här tiden så kunde du ju inte liksom gå in i en dator och flytta tonerna. Okej, men då är det tekniken som gör att det tar längre tid. Okej, då förstår jag. Tack för svaret. Tänk att vi var tvungna att argumentera om det också. Men det är jättebra att ni kan förklara varför det tar. För mig, jag bara ser hur jag skulle göra en tidning eller en bok. Ja. Det är jättemycket tid. Fan, du är inne och gör en bibel på det. Fast tänk nu så här, Marco. Vi går tillbaks till 1970. Han har redan förklarat det där. Tekniken. Men tänk dig Ace när han ska spela sina solon. Ja. Och så blir det ett spelfel. Och så tar de om det igen. Och så blir det fel igen. Eller så börjar de om igen och så börjar han och garva. Men hur lång var låten? Ja, men jag tog bara ett exempel. Ja, låten kanske är... De var ju jättekorta på Dress to Kill. De var ju jag tror den längsta är väl She, tror jag. Ja. De andra är under 3 minuter. Och den kunde de i sömnen, She. Ja. Men nu fattar jag ju varför flöjten rök. Det var ju för att låten var ju för lång med flöjt. Äntligen har jag fattat det. Om man tittar den 11 februari, det enda de gjorde den dagen var att spela in Anything for my baby. Den dagen. Och höll på i 8,5 timmar. Ja, den vart ju bra i alla fall. Men det låter ju jättelång, 8,5 timmar. Men tänk så här också, att man ska micka upp trummor. Hur många mickar går det åt? Ja, men det där har man väl förberett. Ja, men det är gjort. Det är redan färdigt. Har man inte förberett så? Ja, men på vems tid har man mickat upp det? Det är det jag undrar i så fall. Ja, då är det är tur att de finns datorer nu för tiden så att de kan vara effektiva i alla fall. Jo, men det är liksom, de spelar in en låt där. Den dagen. Och sen, de spelar in 11, 17, 18, 19, 24, 25, 26 och 27 februari. Oj. De här. Ja. Och vissa dagar spelar de ju in jättemånga låtar. Ja, men jag tror inte de spelar in hela låtarna, för vissa låtar kommer ju tillbaks flera gånger. Det gör de inte det. Eller så kom de fram till att den var dålig. Vi hoppar framåt. Men det är ju tur att de orkar spela 10 timmar. Ja, det är musiker var ju på krafterna. Nej, de sitter inte och spelar in i 10 timmar, det kan jag lova det. Jaha, vad menar du att de gör då? Ja, men det ska snackas och kanske vill ändra någonting. Ja, men då var ju 60 timmar eller vad du sa. Då var det onödigt lång tid då. Ja, det kanske är. Men jag tycker ändå 69 timmar är väldigt, väldigt kort tid för en skiva som ska släppas. Ja, men det är ungefär som när vi ska spela en podd. Då är det halvtimmes mingel först innan vi kommer igång ens en gång. Han spolierar det är sant. Okay, men alltså...
för mig låter 69 timmar för att spela in ett helt album som ska släppas kommersiellt. Jag förstår att man väldigt kanske... lite. Jag kan ju förstå så att man tycker så, ja men det där kunde man kanske ha gjort bättre. Nu gör vi om och gör det där. Ja. Men sen som du säger att det kommer in det här, ja vad gjorde du igår och ja vi var dyngraka, jag satte på henne där och bla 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 och sånt här. Det tar ju tid. Sånt tar ju tid i sådana fall. Ja. Eller Ace börjar garva och sen säger jag måste gå och pinka, så är han borta en halvtimme och sånt där. Ja, Det tar ju tid. Och det är ju studiotid det med. Ja, de har ju liksom bokat så det jag undrar egentligen, effektiv tid. Och det kan vi få svar på. Hur mycket är effektiv tid utav de här alla timmarna egentligen? Ja, om du tar 11 februari för att spela in en låt så kan jag lova det på 8,5 timmes effektiva tiden. 2 timmar kanske. Ja. Förstår du då varför jag tyckte att det lät så mycket? Ni snackar ju om låtarnas längd. Det här är lite spännande. Ja. Jag har inte, för det första de är så jättekorta, det vet du Bernt att de är jättekorta. Nähä. Vad är det för jävla ljud du har börjat med? För det första så står det ju ingenting på omslaget. Man får alltså gå in i den japanska och läsa med förstoringsglas. Då vet man att room service var 3 minuter. Timer var 2:49. Nu är vi inne på det här som ni snackar om. Ladies in Waiting 2:38, Getaway 2:44. Men nu kommer vi till de tunga låtarna. Nej, den kommer sen. Rock Bottom 3:55. Come On and Love Me 2:59. Ja, det är mellolåten. Anything for My Baby 2:34. Okej, nu vill jag höra det en gång till. Vad sa du, Roger? Härligt att höra. 4:08. Ja, det är den längsta låten. Lover All I Can 2:41 och den där Rock'n'Roll All Night 2:49. En fråga bara, vad sa du på Rock Bottom? Hur lång var den? Den är på den här 3:55. Ja, men 55 sekunder är ju för fan introt bara. Ja, men det är väl bara 3 minuter. Det är väl mer nästan än 55 sekunder. Fy fan vad ni bråkar. Ja, men nu har vi gnällt på studion där i alla fall. Ja, men de gjorde en bra platta i alla fall. Så det vet jag. Ja, absolut. Men de kör... Vi behöver inte gå igenom datumen på de jag har dragit. Så att, 14 Hot Run Hell, då är det på 107 plats. Det är väl den högsta placeringen de har där borta i USA. Ja, det är bra. Så ramlar vi ner till 20 februari. Då är de i St. Louis. Och här har de ju 2 band, Cockney Rebel och The Road Crew. Ja! Det vet inte du vilka det är. Cockney Rebel, de är fantastiska. Det är ett brittiskt band. Jättestora 74-75. Ja, de hade ju en listetta i England med Make Me Smile. Och det finns andra låtar också. Fy fan, det är ett riktigt bra band från den tiden. Jaså? Är det ett bra band? Ja, för fan Marco. Fram med hitsen nu. Cockney Rebel. Ja. Ta Make Me Smile, för den låg Make Me Smile. Den låg etta i England. You've done it all. You've broken every code. Appalled the rebel to the floor. You spoke the game, no matter what you say. But only metal. Den var ju ingen ny. Då får vi lyssna med på Cockney Rebel. Det är bra grejer. Nej, det... Jag fick för mig att Cockney Rebel var ett punkband, alltså, men det var det ju inte. Nej. Ja. Vi går vidare. 21 februari är de i Chicago och då är det James Gang och... Ja, men det känner man till. Man. James Gang. Man känner jag inte, men James Gang känner man till. Ja. Men det var inte fullt. Nej, det saknades 700 personer typ. Ja. Och nu börjar ju Hot Run Hell dala, för nu ligger jag på 198 plats. Det är väl bara upp till 200, sen ramlar vi ur därifrån. Så att då har de panik nu på Kiss här. Där. Ja. Nej, det har de väl inte. Ja, men de börjar ju ramla ut.
Ja, men då är det en ny platta på gång snart. Ja, jo. Som de tror jättemycket på. Ja. Sen 22 februari så är de i Cherryville, Indiana, och då är det James Gunn och Pest Band som är förband. Och Pest Band, det var ett band som spelar powerpop-musik. Powerpop-musik. Ja, och de hade inte släppt något album. De släppte inte ett album förrän 77 tydligen. Pespa, de hade inget kontrakt då, som YOT då? Antagligen. Och ni vet ju vad PES är? Ja, är inte den här godisautomaten? Ja, som man öppnar huvudet. Ja, alltså. precis. Så bara, det kommer en tablett ut i munnen på dem. Stop, wait a minute. Stop, wait a minute. Ja, det var ju väldigt... Nej, vad 70. Det där lät väldigt 70-igt. 70-70. Ja, sen 77. Bernt band. Sen, ja. Jo Och sen- då. Och sen i slutet av februari och början av mars så är Bruce Kulick tydligen i Tyskland och spelar konserter. Är det tillsammans med... Nej, Jag det var vet senare. inte vilka band det här är med alltså. Ja, men han är i Tyskland och spelar i alla fall. Ja, det är på jättekonstiga ställen. Jaha. Geinhausen bland annat. Man bara, vad fan ligger det? Det ligger någonstans i Tyskland. Men... Så här session musician. Ja. Lite grann som ifall man går fram till runt 80 då han och brorsan hängde med Meatloaf. Och är man snabb och tittar på de här rockparads så kan man ju se Bruce Kulick i mustasch och hela köret. Bra, fina mustascher. Vi ska se. Han spelar i något band som heter KKB tydligen här. Det finns någon annan Bruce Howard Kulick, men det är väl inte det? Är det den? Jo, det är Roland han. Kulick? Det Är är det han. han? Ja. Okej. Vi ska se här. Heter han Howard? Bruce Howard- H. Kulick. Howard the Duck. Mellan 75 och 76 spelar han med George McRae. George McRae. Ja, vänta, jag vet precis, nu vet jag vad vi snackar om. Det är Nu! antagligen han... Vänta. Ja, får jag berätta? Jag berättar här. Tack. Det var ju som så här att George McRae, han hade en fantastisk jättehit 1974. Aha. Och när han hade varit på alla diskon i hela USA så säger de i Tyskland, för där finns det en massa militäranläggningar och det finns diskon. Snälla George McRae, kan inte du komma och spela här och köra din lilla hitti-låt? Och då så ringde de till Bruce Kulick och sa, vill du åka till Tyskland? Jajamän, säger han. Jag packar passet, jag hänger på. Fy Asså? fan. Ja. Det var tider Ja, det. amerikansk sångare. Ja, men då har vi löst det En problemet. svart sångare. Vem man spelar med. Spela upp Är han en George svart McRae. sångare? I can leave you alone. Rock your baby. Ja, that's Är the det one. den mannen? Ja. Sätt på den här. Det här, fy fan, det här är bra grejer. Och jag trodde inte att han att han hade en liveorkester med sig. Jag trodde liksom att det var han och ett band. Aha. Alltså ett vanligt band, sånt där som man spelar in på. George McRae. Rock Och det här är en sån här låt som, det finns många hits som är sönderspelade. Ja. Den här har jag hört så många gånger och den funkar fortfarande. Men den som vill gräva i Rocky Babys historia kommer att hitta att den är lite inspirerad av andra låtar. Aha. Men det är en annan podd för några Ja, andra det är- farbröder. Det var Rock Your Baby. Har du hört den låten? Vilken? Spelar jag den här så kommer du känna igen den. Nu spelar jag den. Ja, jag vet vilken det är.
Marco, Tack Bernt förresten. Marco. Jag har LPn med den här. Ja, Helt det värdelös. förvånar mig inte ett dugg. Den men förför du kvinnor med. Tack Bernt för att du informerar vad Bruce gjorde i Tyskland i varje fall. Ja. Ja, jag kunde inte låta dig få Han berätta spelade det. Rock Me Baby. Ja. Häftigt. Det är Först- lite häftigt. Första matchen fick ju Bob Gruen $500 för fotografiet på omslaget till Dress to Kill. Det var jävligt dåligt betalt. Fick han mer betalt sen då? Det beror ju på. Nu säger du att det är dåligt betalt, men vi ska se här. Men tänk så här då, att förra plattan sålde ju ingenting, så han tänkte att 500 spänn ändå 500 spänn. Men $500. Ja, det är samma sak. $500 ändå $500 tänkte han, och så skrev Ja, han. men det är 5 000 spänn liksom. Typ. Ja. Ja, men nu ska vi lugna ner oss här. 500. Så blir det till rätt. Det motsvarar ungefär 35 000. Svenska kronor alltså. Ja, Ja. 5 000 då, och då blev det, om det var dollarn kanske var lägre, men då är det $3 500 ungefär. Hur många Big Mac får man för det? Jag har några stycken, så att du kommer bli rund och god i alla fall. Ja. Utav dem, så att det behöver du inte oroa dig för. Om jag hade träffat Bob Gruen 1975 när han fick pengar till... Så han kunde bjuda dig på en då. Ja. Ja, men Bruce harvar ju vidare där i Tyskland. Ja, han är poppis där tillsammans med... Och sen är tydligen Kiss med i Bravo Magazine den 6 mars. Är det första artikeln med Bravo i Som jag vet om. Och jag vet inte riktigt om det är de bilderna från det här Playboy Building som ligger där. Det kan nog vara det. Men när var de i skandinaviska tidningar första gången? Var de tidigare? Vänta, det vet jag. Tiffany. Ja, när var det? Och vilket år? 75. Det var också 75. Men jag är lite osäker på om de faktiskt var först. För det fanns en tidning till, och det var Go. Ja. En dansk historia som är översatt till svenska. Jag tror faktiskt de var lite före, för de hade en outtake till bilden som man hade på första skivan. Aha, okej. Ska jag gå hem? När kom första posten med Kiss då? 74. 75, vänta. Nej. Lugn och fin här nu, VDM hälsofil. Så här, 75. Ja. När 75? Ja, precis. Det var det. Ja, okej. Jag försöker bara få ihop det ungefär jag med alltihopa när man började upptäcka dem. För att jag vet att det är våren, men när jag fick första albumet, kan det ha varit då att man har fått den kanske april, maj? Innan sommaren blommar ut i sådana fall. Jag börjar fundera på en annan sak här. Eftersom Bruce Kulick var med bandet som George McRae var i. Tänk om det finns en bild i Tiffany på George McRaes band. Ja, det kanske det finns. Det är en liten våt. Tänk att hitta en Bruce Kulick-bild i Tiffany. Med Musche. Ja. Han hade ju Musche på den tiden. Vi har ju boken. Men bara för att Poster släpptes så betyder det inte att Kiss var med i Poster. Kiss första poster i Musikmagasinet Poster kom ut i nummer 3 1975. Tack så mycket. Då slapp jag hämta den här. Nummer 3. Vi ska se. Kiss nämns första gången i tidningen Poster februari 75. Okej. Ja, men då får jag ihop det. Då är det där vi är någonstans. Ja, men då får jag ihop det att det är våren 75 jag får första skivan. För det vet jag, för att det är inskrivet. Och det nämns för första gången. Det gott. Ja. Ja, okej. Då fick vi det också. Så att då är det där, det är den här vevande börjar dyka upp överallt och de blir heta i sådana fall. Även i Tyskland också i Bravo där. Men då kan de ju ha varit med i Bravo lite tidigare också, för att Hartwig måste ju ha blivit inspirerad utav det också, tror jag. Det kan nog vara så. För tyskarna var ju väldigt tidiga. Första artikeln i Bravo
är ju det där. Och Ja. den är ju fotograferad Av han. Som vi pratade om precis förut. några veckor tidigare. Så att Ja, men då stämmer det. ju. Ja, Ja. då stämmer det. Det var lite roligt. Då Du menar vet att vi det. Menar du att vi har rätt för en gångs skull? Är det det du säger? Men att man har någorlunda kronologisk ordning på alltihopa. Ja. När vissa personer dyker upp och sånt här. Men då stämmer det ju 6 mars. Men Bruce var ju i alla fall och turnerade före Kiss i Europa. Det har vi slagit fast också. Ja. Ja, det är lite häftigare nästan. Ja. Så Bruce var ju erfaren när han kom hit. Så han sa, jag har redan varit här. Det är ingenting det här. Jag vet hur det är i Europa. Så. Ja, men han spelar ju på jättekonstiga ställen alltså. För att... Ja, men men du får ju tänka på att den artisten är ju en discoartist. men alltså Rammstein AB NCO-klubb, vad är det för något? Rammstein är en ort i Tyskland, en flygbas. Innan Rammstein kom till. Vad Och Rammstein kom till... NSO-klubb för något? Ja, men det är så här, det är Nationale Klubbe Deutschland. Vänta, Roger, lyssnade inte du på när jag berättade om George Jo, McRae? du sa ju om flygbaser. Ja. Ja. Vad har du för problem? Är det bara flygbaser allting alltså? Nej, men det mesta, alltså det är ju så här att han var ju superstor med den här. Och tyskarna har ju en massa amerikanerna har en massa flygbaser i Tyskland. Ja. Och sen var det som så att det var en stor hit även i Tyskland. Ja. För han låg ju på Sweets skivmärke RCA. Men de där förkortningarna, de får du ta reda ut. Ja, men Det är inte det är mitt klubbar typiska sådana här klubbar. Ja. Så att det är ingenting konstigt med det. Ja, men vi kan ta 13 mars, så skriver Circus Magazine en artikel om Kiss också. Jag vet inte om det här är första gången Cirkus är där och härjar också, så det. Circus Magazine, ja, det Ja. kan det vara. Det kan det vara, för att bandet börjar ju bli större och de börjar synas, och då är det inte så konstigt att alla, för lägger du bara till ett halvår senare så är det ju helt plötsligt i alla släppar och alla tidningar och Precis. alltihopa, så att det är på väg att rulla åt rätt håll här. Men, vi hoppar fram till 19 mars. Det är här Dressed to Kill-turnén drar igång. Jaha, men skivan är ju inte släppt. Nej, men det här är ju första när de går ut på ny turné. Jaha, okej. Och då spelar de på Roxy Theatre i Northampton i New York. Den här kom ju som radioinspelning, tror jag det var, för några år sedan. Okej. Och det är tydligen någon halvtimmes intervju med Peter Criss i samband med den här också. Jag vet att vissa har intervju, men den har nog inte läckt ut än, tror jag. Nähä, okej. Men det är intervju, det är typ en halvtimme med Peter Criss. Ja, men det hade varit roligt att höra hur han såg på det där. Han är ju stjärnan i bandet där. Jo, men han tyckte reportern skulle ha kommit han skulle ha gått på konserten 2 dagar senare istället. Aha. För då hade han fått se på riktig show. Det här var bara mjälk typ. Jaha, okej. Han skryter lite, Peter, där. Ja, Okej, den reportern var på fel konsert. Ja. Ja. Okej. Häftigt. Alltså de spelar ju 2 konserter där då. Men det är ingen jätteställe. De tar ju 561 pers, men bägge konserterna är utsålda. Men de kör ju bara She och Commando Lam från nya plattan här. Men det är New York ändå, så att det är en klubbspelning. Lite häftigt. Ja. Ja. Och sen så har de någon fotografering på Max Kansas City där i New York den 20 och 21 så kör de ju 2 på Beacon Theatre i New York. Det är ju ett klassiskt ställe. Ja. Det är sånt där som Ronny får rysningar av direkt. Ja, tillsammans med Jojo Gunn igen. Ja. Jag ska se här om det står på affischen. Men de kör dubbelshower hela tiden. Ja, de där 2 blev det i varje fall. Ja. Jag slänger in en sak här nu innan vi glömmer bort det, så jag kan få glömma bort det här. Ja. Bruce Kulick var inte bara ute med George McRae.
Samma år så var han ute med Andrea True Connection. Aha. Och det finns på Bruce egen hemsida en fantastisk liten fin bild på honom i en hårig bringa, en tjock mustasch och en vit kostym. Kan ni, Han hade ju så här jättekraftig mustasch på den här tiden. Ja. Ja. Så här kroatmustasch från Kroatien. Ja. Nej, men det har ni missat. Andrea True Connection. Nej, men det kanske kommer sen med Roger. Men jag tänkte på det här med Beacon Theatre. Alltså, grejen är så här att undra vem som var förband. Det är Jojo Gunn som är förband. Ja. Eller huvudakt. För när man tittar på den här affischen så har ju Kiss en typ A4-bild på sig själva, så står det Jojo Gunn lite litet ner till. Men jag vet inte om det där är en grej de har gjort själva för att promota. Ja, man kanske har gjort den efterhand också, så att man vet ju inte det heller. Det kan ju, man vet, jag har ingen aning, men det kan ju vara att Kiss kanske var huvudbandet här, att man försöker satsa på det. För den affischen som jag har här så står det också att de har stoppat dit en extra show. Jaha, okej. Ja. Så det var bara en show från början, men de har petat in en till då, för att det var så populärt. Ja. Och sen 23 så har de annons i Toledo. En fråga bara innan du går vidare. Du har skrivit här i ditt manus här, She and Commander Love Me. Är det de enda låtarna som kom från Rest to Kill? Eller? Precis. Aha. Jag skrev det bara för jag tänkte Rock'n'Roll Night dyker upp senare faktiskt. Ja, den dyker upp senare, det vet jag. Men att var det ingenting annat som var bra på den skivan, tyckte de? Nej, tydligen inte. Eller så har de inte repat in de andra. Jag vet inte, men det är de enda låtarna. Commander Love Me är ju bra. Den satsar de ju på och gjorde den där videon också sen så småningom. Så att den är ju bra. Ja, men 23 mars så i The Blade har de en annons då för en konsert i Toledo med CC Top som ska ske den 28 mars. Vad är det för tidning? The Blade? Ja, det är någon lokal tidning. Är det någon konståkningstidning? The Blade? Nej, jag tror att det är bara en sån här tidning som... The Blade? Det som händer i området, förstår du? Det är så här, lokal... Ja, det är typ så här lista så här. De här konserterna är i det här området den här veckan typ. Det är faktiskt ett newspaper. Ja, det är det alltså. Ja. The Blade, det var en seriös tidning. The Blade. Aha. Oh. Ja, du ser. En seriös fråga. Yeah. En jävla Men vilket konstigt namn på tidningen. The Blade. Jaha. Där ser man. The Blade. Det låter som konståkerföreningen nästan. The Blade. Och har man sån här djup röst så kan man säga The Blade. Ja, nu söker du jobb i USA igen. The Blade. Ja. Okay. Och sen 24 mars så blir Gene intervjuad av en lokal college-radiostation i Cleveland. Och det är via telefon det här. Ja, men det är så här ungdomsradio i sådana fall då för ungdomar. Och samma dag så får Bob Gruen betalt igen för någonting. Inga pengar. Aha. Kiss betalar Bob Gruen för sitt arbete med fotografi. Varför får han betalt 2 gånger för? Inget bra svar på det. Hamburgare. Han fick betalt till hamburgare. Vad konstigt. Det kan vara så att de köpte loss bilder av honom eller någonting. Ja, det kan det ju vara. Att de gjorde vissa saker där och så fick han betalt. Okej, där ser man. Och 26 mars då gör de ju första gången som de gör en fotografering för Music Life Magazine. Ja, det är en stor tidning. Med David Tan. David fotografen. Tan. Ja, det är väl någon... jag vet inte om han är japan eller någonting. Men Music Life Magazine är ju en japansk tidning. Är det? Men det kan ju vara en fotograf som är stationerad i USA. Ja, stationerad i USA som fångar upp musiklivet där.
Oh, det är Ja, de det är de där. där bilderna. När han står på biltaket och blåser Ja, eld och de här grejerna. de användes i den artikeln i alla fall. Mm. Ja, men jag som han vet vilka gjorde. bilder det där är nu. Juli 75 publicerades den sen. Mm. Mm. Men vi tar 27 mars, då är det med Ja. Kenusha. Då blir väl är det Jörgen Holmstedt som är Thin Lizzy-fan. Ja, han är Thin Lizzy-fan. Ja, Stort. för Kiss spelar med Thin Lizzy och Rush här. Ja. Och jag tror inte Kiss var headliner. Jag tror inte det. För jag vet inte om Thin Lizzy var så jävla stora här. Nej, Thin Lizzy är nog på besök här och försöker fånga upp en skara. Ja, Och göra sig kända, kan jag tänka mig. De gjorde ju skivor där, men 75, har de sina stora hits ännu eller är inte det lite senare? Jag kan inte Thin Lizzy så. nej, jag kan inte heller den Så förlåt historien. Jörgen, de har gjort hits, jag vet det, men med 75, jo men det måste väl vara början utav deras Ja, det hits, måste va? det ju. Ja. Men 27 var det, 28 så är det i Toledo och det var ju den de Ja. gjorde reklam i, The Blade Ja. där några dagar innan. Och då är det ZZ Top igen som de lirar med. Ja, just, och det var The Blade som hade annons för den också. Precis, den dagen också. Ja. Då hoppar vi ner till 1 april. Det är då de gör den här konserten på NBC Studios. Midnight Special. Va? Midnight Special, just det. Jag har skrivit ner en massa saker om det här. För Ja. det här är en väldigt konstig tv-inspelning måste jag ju säga. Varför då? Därför att är det inte lite märkligt att när en tv-konsert, alltså för publik och sådana saker som ska visa på tv, att Ace Frehley har ett solo mitt i? Nej. Det kanske ingick i åtagandet. Då sa de Ja, att om vi för- inte får ett solo så är vi inte med. För programmet har ju varit... Men var det så på det direktsända programmet att allt det där var med? Eller har de klippt ihop snuttar? Nej, det är så på programmet för att det är egentligen, så. de har ju klippt bort låtar för de spelar fler låtar ja. i... Men är inte programmet sen också att det är lite som det programmet som fanns i England sen? Vad hette den? Top of the Pops. Nej, inte Top of the Pops. Där var det där man spelade faktiskt en riktig spelning. The Tube eller något sånt där. Okej. Det är en mager engelsk gubbe som är med där som är väldigt musikkänd och går runt där och gör intervjuer. Svart kostym. Jag kommer inte ihåg. Jag har för mig att det Nej, heter jag vet Tube inte eller riktigt sånt vad där. du menar. Men det programmet så bjöd de ju alltid in olika band och alla de här, om man går in på Midnight Specials kanal Ja. så har de ju hur många artister som helst som spelar många låtar. Faktiskt. Så att Ja. och de kan du inte länka hit för det blir direkt ajabaja från Midnight Special. För de vill ha sitt eget och sånt här. Så att det kan man inte men de har ju för de har ju programvärdar i den där som går in och pratar och gör intervjuer. Och vissa band får mer utrymme, andra band får inte lika mycket utrymme. Ibland delar av flera band på samma dag. Okej. För alltså programmet är ju lite drygt 16,5 minut. Ja. Och de kör 3 låtar. Ja, men så är det på det programmet. Ja. Men det roliga är att du har ju till exempel som Bernt, han gillar ju till exempel Amanda Lear. Hon finns ju på en Midnight Special. Ja. Och söker inte bara jag, min dotter. Så hon gillar också? Ja, okej. Ja. Men hon finns på Midnight Special och det är många stora artister som är där. Och de här programledarna vart ju själva många gånger väldigt stora. Jag får mig att en utav programledarna var med i filmen Gänget och jag. Vad hette den då? Happy Days eller? Nej, vad heter det Gänget och jag på engelska? Eller på engelska? Den med Harrison Ford och han som gjorde sen serien Gänget och vad fan. Den hette ju kanske inte Gänget och jag för det är serien. Den hette Gänget och jag. Nej, där Richard Dreyfuss letar efter en kvinna i någon jävla bil han har sett hela tiden. Det är American Graffiti. Ja, och Sista natten med gänget på svenska. Så var det. Ja. American Graffiti, där har du. Och då finns det ju en radiopratare
Wolfman Jack. Ja, han är en utav programledarna på Midnight Special. Okej. Nu fick vi ihop den där Ja. kakan. Men de kör ju, i programmet kör de ju Deuce, She och Black Diamond. Ja. Men egentligen så är ju låtlistan Deuce, Come On and Love Me, She, Ace Frehley solo och Black Diamond 2 gånger. Det är det de gör. Och då måste det vara sista Black Diamond som är med i programmet. Det kan inte vara den som är Första, innan. eftersom Nej. Peter går Ja, bärsärkagången. precis. Och jävlar vad de krutar på med rökbomber och eldklot och skit i låtarna. Men det är ju häftigt egentligen. Publiken kommer ju igång också för att är det på den publiken är lite avvaktande och sen på slutet så... I början är de ju skitlugna. Det är någon som sitter på ena sidan typ så här. Resten sitter helt lugnt. Och i She, här är ju Peter Criss asgrym alltså. Han är så jävla läcker. Och precis innan Ace ska köra sitt solo, då går de bananas framför scenen helt plötsligt. Ja, men det är ju det som är häftigt ju. Ja, då står de bara wow, allihopa liksom så här. Ja. Och upptäckte ni också att Ace sköt raketer från gitarren? Längst fram vid stämskruvan. Det har inte jag, men det är kanske det han gör på den. Det kommer inte, för att han hade ju raket ett tag. Ja, för det var inte att det började ryka i micken utan det var en raket. Nej, det var raket, ja. Och det där tog ju Tommy Teijer sen. Ja, för det gick så fort som man... Jag hann precis se det. Det bara fjöste till liksom. Men man såg inte vad det landade eller någonting utan man såg att det fjöste till. Så hörde man aj någonstans. Nej, men har ni varit inne och tittat på Midnight Special-kanalen någon gång och kollat på alla roliga artister som finns där? Ja, jag tror jag var inne någon gång och tittade. För att det finns väldigt mycket roligt man kan hitta och man blir fascinerad. För ibland tycker jag att jag tycker ibland att det är roligt att kolla på så här artister från 70-talet. Vad gjorde de för videos? Hur presenterades de? Och de här som man hade en bild av att de var så stora. Som till exempel, du har vet hon... Sweet? Nej, inte Sweet. Vad heter hon? Tina Charles. I love to love. Ja. Och så ser man intervjuer. Och så tänker jag, hon måste vara en stor artist när man var lite. Nej, det var inte mycket. Jätteblyg och sånt där. Jag har en hit här nu och det är bra. Och sånt där. Och det är fascinerande att se de här grejerna. Och i England finns då inte Top of the Pops. Den kan man titta men det är mycket mima och sånt här. Men där finns den här, jag tror den heter The Tube. Ja, det är mycket möjligt. Fan jävla Bert, nu har han gjort griller i huvudet. Tube. TV show. The Tube-program. Här har vi, då ska vi se. Här, nu, titta. Jag hittade den där jäveln på en gång. Det är ju han som var programledare. Aha, okej. Joe Holland. Inte han gammal komiker tror jag. Nej, han ser ut som en krympling ibland i program. Och sen var, Paula Yates. Nämen. Japp, de var programledare båda två där. Ja. Paula Yates är ju mest känd för en sak. Ja, att hon tyckte om strypsex eller att hon var ihop med en man som tog sitt liv eller... Nej. Eller att han var ihop med Band-Aid-grundaren och lämnade honom. Ja, så ska det låta. Så att där har ni bild, The Tube. De hade också så här jättemycket konserter och man kan hitta hur mycket godbitar som helst på YouTube om de inte har plockats bort. Men mycket så här roliga band Madness när de besöker innan de har släppts första albumet. Men innan det här kommer det här kommersiella Orhouse och allt det här. Jätteroligt att se. Ja, vi glömde en sak vid Beacon Theatre 19 mars. De släppte Dress to Kill den dagen också. Just det var oj. Hur kunde du glömma bort det? Och jag gick och köpte den direkt. Titta, här är den. Jo, men... jag gick och köpte men att gå tillbaka till Kiss-showen i Black Diamond är ju helt crazy alltså.
Ja, För- men frågan är varför blir han så arg och kastar alltihopa när det är tomt på bankkontot? Ja, det är svårt att svara på, men alltså grejen är att det är så mycket rök Ja, på scen i slutet när han börjar sparka ner cymbaler och det. Och det är ja. tur att Gene går därifrån, för han lyfter upp baskaggen över huvudet och slänger Ja. rätt i det scenegolvet. Han är sned på någonting. Ja, det är Men- något så han blir skit. Ja, det är något Eller är som... han glad att Resto Kill har kommit ut och Ja, att han spelar eller så vilket- bra på den? Eller var det något band? Var det The Who som höll på med det där sparka sönder? Så Ja, det var The Who fick Keith frispel Moon. lite då. Keith Moon. inspirationer från det eller någonting. Jag vet inte. Ja. Men det är tur att Gina gått bort, annars hade han fått baskaggen i huvudet, för det var så jävla mycket rök så han såg inte vem som stod nedanför heller. Det hade stått i tidningen, bandet Ja. som var lovande men kom inte längre än så här. Och det roligaste i hela den där konserten, det är när Kiss har gått av scen, när publiken springer ner och snor trummorna från scenen. Ja, men de var ju... Han hade ju dummat sig redan med dem. Så att, Jo, eller så men- hade, han kanske hade gjort ett nytt kontrakt med Pearl. Ja, jag vet inte, men det var så jävla kul. Man ser Så folk kastar man dem som där. kommer nedspringande, alltså bakom kameran kommer de skäggande och hämtar. Men Peter Criss har ju gjort det där några gånger till sen. Det är alltid när kontrakten han har skrivit när han är förbannad för någonting. Ja. Det var ett dåligt kontrakt, jävla trummor. Nu Ja. åker de ner. Och sen dras de på hans arvode i alla fall sen. Ja, för det är någon kille där, han har med sig liksom virveltrumman. den Nej, där. fy fan. Vad häftigt. Så kommer de ut på eBay så här, virveltrumman från Midnight Show. Ja, men såg ni inte till slut det? Nej, jag har tittat på dem, jag kommer inte ihåg den nu, men jag tittar på den ett antal Ja, men det gånger. var det roligaste på hela grejen. Det är de här ungarna som kutar ner och bara snor grejerna som ligger på golvet. Men det som jag tycker är häftigt är att det är ett hungrigt Kiss. Ja, alltså den Och där... de är ju välpolerade. Det är precis som Alex Bergdahl säger i sina föredrag att bandet har harvat hårt, kämpat hårt, börjat övertyga folk 74. Här kommer de polerade, nu är vi redo och Ja, det kommer den där attacken som den här massan behöver se. ja. Och de fångar massan. De har ju oss hängivna. Hade vi varit där alla tre och sett det där Kiss 74, vi hade varit hängivna fans på en gång. För att Ja. vi gillar blodregel och smink och Ja. allt det här. Vi hade ju fallit. Men Ja. du måste ju få massan för att tjäna pengar. Och Ja. det är väl det kommer där. Och tänk dig själv när du är liten och får se det där på tv. Ja, men tänk Oj, oss suttit där. Ja, när man ser på tv, vilken våt dröm att se på tv redan. Ja, det hade varit ännu Ja. värre. Suttit i publiken där har man ju... Ja, Ja, usch. det hade... Men det är som du säger, det är väl polerat hela Ja. upplägget alltså. Och det är De är vassa som fan här alltså. Ja, det är inga spelfel heller Nej. som jag har hört. Nej, men det är ju bara att se på Peter Criss när vi har sett alla de här Alive-videorna där. Han är ju asgrym. Sen Ja. kommer den här snedtändningen så småningom sen, men det är ju några år i alla fall vi har en bra Peter. Ja, här är han ju Ja. klockren på den här konserten. Det är Han ser inget- farlig ut också. Ja. Det är ju det som, det här var ett farligt band på den här tiden. Ja, precis. Ja, det var det. Så Ja. ni som tittar och lyssnar på här, gå in och titta på den här showen. Den Ja. finns på YouTube. Så Ja, men tittar ni på den ska slutet. man se. Midnight Special. Ja. Det är en klassiker. Mycket Mm. klassisk show. 2 april sen så släpper de ju singeln Rock All Night. Ja. Då trodde de på den i alla fall. Ja, det var väl egentligen... eller var det Shout Out Loud de pratade om att de behövde någon anthem? Så Mm. de tvingade in dem i studion igen. Ja, det var, då vet han, vad hette gubben nu igen som de hade? Neil Bogart. Neil Bogart, ja. Han påstod att han kunde hårdrock men det har vi ju sett. Oh ja. Nu var ju inte du där. Men du var ju på live-föreställningen i Stockholm. Ja, men då var Var jag du? där. Ja, och var den här snutten med när de har den här mobila studion utanför och de råkar filma Neil Bogart? Ja, men är det från Alive-inspelningarna? Ja, Ja. och han står där och sen, shit, kameran är på.
Måste han stå och digga så här helt plötsligt? Han förstår ju inte. Han är ingen rocker överhuvudtaget. Nej. Han är en discogubbe i fingerspetsen och har alltid varit det. Och han dog med diskon i kroppen. Ja. Så att det Det är en Tretow-låt. Han dog med diskon i kroppen. finns det en sån låt? Nej. Nej, men om Mikael B. Tretow hade levt lite längre Så hade han det gjort det. Ja, Kom jag på en titel där? Han dog med diskon i kroppen. Ja. Men det kan ni ju hålla med om att Neil Bogart är ju mer disco än hårdrock. Ja. Så det är inte mycket att prata om överhuvudtaget. Sen kom vi till 4 då, april. Då är de i Heartland. Det är här som det är första gången de spelar Rock'n'Roll Night som jag vet om. Ja. Men det har Alex sagt att de var fega. Jag förstår inte varför. Och sen var ju Alex här bra skådespelare ungefär och såg så här att Gene och Paul, han kan imitera dem så himla bra ibland. Ja. Att shit, publiken reagerar på det här. Det här ska vi spela mer av. Ja. Och sen 5 april så har ju Billboard Magazine så skrivit en recension av Dress to Kill. Ja. Det är ju bara liksom, ja det är inte riktigt några veckor efter släppet då. Och sen 6 april så är de i Washington och då spelar de med Rush och Heavy Metal Kids. 1506 personer. De här Heavy Metal Kids, det är tydligen också något brittisk band. Heavy Metal Kids. det är bra grejer dessutom. Men heavy metal är ju inte ett engelskt ord ens en gång. Det kommer ju från USA. Nej, men det är något glamrock-punkband tydligen. Ja. Men uttrycket är ju väldigt amerikanskt, för de kallar ju allting för heavy metal. Ja. Men enligt uppgifterna så är det ett brittiskt band i varje fall. Och här, jag har en skiva med dem. Jag tror att det är den här som jag har. Ja, de var ju inga barn i alla fall. Det var de inte. Var det inte? Nej, de var ju gamla gubbar. Hur låter de då? Hittar du någon musik? Alltså, du vill höra hur de låter, den här låten? Det här är en låt som Poison kanske hör. She's No Angel, och så gjorde de sina hittar sen på 80-talet. Så kan det vara. Ja, så, han var inspirerad utav The Heavy Metal Kids. Vilket jävla dåligt namn på band. Heavy Metal Kids. Ja, så står det gammelgubbar. Ja, där. så det är ju gubbar i 25-30 år så. Heavy Metal, nej, vad dåligt. Nu kommer Bernt med Heavy Metal Kids. Han har skiva med dem också. Och så har de använt sig Heavy Metal-logga också. Ja. Fy fan. Och kolla gänget här, det här är ju schyssta snubbar alltså. Ja. Det ser ni ju. De är lite gamla för att vara barn alltså. Varför köpte du den skivan för, Bernt? Jag tror att jag köpte den för att det fanns någon Kiss-koppling. Det var att de var ett förband till Kiss då, eller? Ja, har vi det? Fy fan vad vi är dumma alltid. Vi köper musik för att det är en Kiss-koppling. Och Kiss-koppling var att de var förband till Kiss. Ja. Då ska man ha skiva. Ja. Då Fy blir fan det vad jobbigt för det Bernt om du ska hitta Arosa och The Sam Hurry Band och Alltså jag håller inte med att vi är rätt så körda i roten för fan. Alltså, när man går och gör en sån sak. Alltså. Men det är ju som så här, jag gjorde det här i slutet på 70 band på 80-talet. När jag hörde talas om band som Kiss hade haft som förband. Då gick du och köpte då? Ja, nej, men vad har vi mer? Black and Blue? Ja. Det finns många sådana här fina jävla band. Du tar ju bara upp dåliga banden också här. När spelade du den där sist? Ja, det är väl en kvart sedan i alla fall. Kanske 14 dagar. Ja, men vi byter konsertdag här tycker jag. Så kommer ett nytt band som du säkert har i din skivsamling.
Ja, men vi kommer till ett annat band här, 9:e. Vi tar den 8:e först, då spelar de med Rush Heavy Metal Kids också i Akron. Så tar vi 9:e, då är de i, uttalas det här, Erie i Pennsylvania. Erie. Då är det County. Rush och Vital Mad. Ja, har Nej, du den har jag inte. Nej, okej. Har du inte det? Nej, jag är hemskt Jag ledsen. Jag tror att de heter Ja. Vital Madman heter de. Madman. Madman. Jaså, du har ju skrivit helt tokigt där. Ja, där uppe står det Vital Mad. Jag har glömt Man, för de spelar ihop med Kiss den 13 sen i Kansas City. Då är det Golden Earring och Vital Madman. De känner vi igen. Golden Earring. Men jag vet inte om jag har hört dem här någon gång. Vad är det för typ av musik? Gitarr... Det har du hört. Sätter jag på den här så har du hört den här. I've been driving all night, my hands wet on the wheel. There's a voice in my head that drives my heel. It's my baby calling, says I need you here. And it's 4:30 and I'm shifting gear. When she is lonely and the longing gets too much, she sends a cable coming in from above. Don't need to phone it on. We've got a thing that's a cold red I love. Det känner du igen. Ja, jag vet vad det här är. Ja, men då så. Så att det Lyssna så där 5 minuter senare, ja den känner jag till. Den dagen också, då har ju Detroit Free Press har ju en reklam för Detroit-konserter 16 maj. Jaha. Ja, De börjar redan göra reklam för den en som månad ska, innan. den klassiska som ska bli där då. Ja, Där vi har trummorna. Från 100 000 years. Ja. Alive. Dunkele. Men jag försvarar Alive-skivan med att säga igen. Det står inte att den är live någonstans. Det står att den är alive. Den är levande. Ja. Ja, Det är någonting helt annat än live. är det Ja. så? Ja, det är någonting helt annat. Ja, vi snurrar vidare. 15 april är de i Pittsburgh. Och då är Rush och Heavy Metal Kids tillbaka igen. På min födelsedag är det Heavy Metal Kids och Rush där också. Ja, det är bra det. Ja. Och sen- Pittsburgh, okej. och sen 17 april är de i Burlington. Och då är Heavy Metal Kids borta. Nu är det bara Rush kvar. Ja, de kom fram till att de hade inte råd att åka. Nej, de kommer tillbaka ser jag här sen senare. Okej. Ja. Sen har vi 19 april. Då är de i det här Palantine. Okej. Och då är det Rush förband. Och det finns en inspelning från den här konserten med soundchecken också, där de kör Room Service, Communication Breakdown och Bring Me Home. Är det han som gör en intervju och så spelar han in? Ja, Ja, den hände här då, den här killen som skulle göra en Ja. intervju med bandet. ja Och så spelar han in Room Service. Jaha, är det från den här spelningen? Ja. Okej. eh, Aha. nu ska jag dra min Cadillac-koppling här nu. Ja. Det här är på Friend High School. Typ som vad heter det? Ja. Cadillac. Det är 1500 personer som är där. Typ Oj. som i Cadillac. Okej. Låt oss säga nu att Palantine hade dragit ihop en karneval den här dagen. Ja. Så hade vi firat Palantine den 19 april i år. Så hade det blivit exakt samma sak som Jaha. Cadillac. Du tänker så. Ja, Okej. här har du ett praktexempel på att, som jag har sagt till Bernt tidigare, eller till Marco tidigare, Ja.
när vi pratar om Cadillac, det är bara en vanlig Kiss-konsert. Det är stan som drar ihop allt det här för att det ska bli en stor Ja, dag. som gör spektaklet, ja. Ja, Det stämmer. men här hade- de skulle ju kunna ha det på den här konserten också. De hade de har så amerikanskt fotbollslag också. Ja, Men de spelade inte Kiss i omklädningsrummet. Nej. nej. Och då gick det ju som det gick också. Ja, Här är skolan. Fremd High School. ja. Ja. Men alltså, Lite häftigt. ja, men Cadillac är egentligen en slump bara för Kiss. Ja, det är det ju egentligen. Men det är ju att de har gjort en respons på det här brevet och sen så jag vet inte om de vill göra en konsert där Kiss och hur man sen bakar ihop alltihopa. Det är lite konstigt egentligen om man hade tänkt det som en marknadsföring bara eller vad hade man tänkt sig egentligen? Nej, jag tror att de bara tog det som en spelning för en spelnings skull. För att det är liksom... Det är inte... Tror du att det var så tomt på kontot att man bara tog en spelning på en high school? Ja. Det var ju typ 2000 pers där liksom. Ja, men det var den liksom kopplingen. Det här är precis som Cadillac fast utan karnevalen. Hade de dragit igång hela den apparaten som de gjorde Cadillac i Palantine så hade det här varit... Men det var ju staden som gjorde det där fotbollslaget som gjorde hela grejen egentligen. Ja. Det är ju inte själva skolan. Det är hela... Ja, idrottsläraren som sätter igång någonting och sen får de Kiss att komma dit och så blir folk... För att jag tittar på den här dokumentären som den här DJ:n hade gjort och han säger ju klart och tydligt en sak som du säger här nu, Roger, att de flesta utanför Cadillac hade ingen aning om vad som är. För det kom en kille, han sa det att han hade hört på radion, ett Kiss-fan. Han åkte dit med bil en lång sträcka för att komma dit och titta på den där konserten. För han tyckte det var så mäktigt. Och han var ett Kiss-fan, riktigt Kiss-fan som man säger då. Ja. Och de andra var ju inte, de flesta, de har hört Kiss men de var ju inte superfans på det sättet. Nej, men alltså när de flyger iväg med helikopter och släpper ut såna här brev med Kiss-loggor och autografer på. Det är ju stan som har fixat det där. Eller när de åker på gatorna och ungarna kommer vimpla liksom. Ja, men Kiss, han sa ju det att Kiss själva hade ju bestämt att dagen efter skulle de ju åka med en sån här karneval och sen skicka kort och sånt här och kasta. Det säger han på video att det var ju Kiss själva som kastade. Och han sa ju så rolig sak den här discjockeyn att han hittade ju en bild där man har tagit när Kiss står på den här lastbilen när man åker runt i staden där. Och då hittar han sig själv på en bild och så säger han så här, där står jag vet precis vilka lila byxor jag hade på mig och sånt där. Så att det var en rolig grej för att det var inte så långt, det var väl bara 25 minuter och sånt där. Det var värt att se tyckte jag. Det var ett roligt program att se det här. Det kommer komma mera grejer och hans berättelse. Det var det som jag tyckte var häftigt, hans berättelse. Ja, men det var den instick jag hade om Cadillac. Det kommer i del 3 av den här. Så kommer det kan jag tänka. Ja. Och sen samma dag då, 19 april, så når ju Dressed to Kill 182 plats i Billboard. Det går inget bra för den här alltså. Nu måste jag kolla en grej här. Men den är ju precis släppt så var inte så elak. Nej. Jag ska inte vara det. Nej, jag tror det. Och sen spelar Eric Carr samma dag också på Mark's Place i Dunbury. Det är väl med Creation tror jag han spelar med där. Är det då han har den här häftiga mikrofonfrillan? Nej, det har han senare. Är han senare han har den här jätte... Precis. Han hade också musche väl på sin karriär där tidigt. Ja, just. Det var inne på den här tiden. Ja, det var inne att ha porrmusche. Ja. Vad var din mustasch under de här åren då? Jag hade inget hår här då överhuvudtaget. Ja. Inte 75. Nej, men har du aldrig stått där när du varit tvungen att raka så har du tänkt att
Nej, faktiskt aldrig. Aldrig tänkt på att ta en muskel. Nej. Ska vi avsluta 10 dagarna då? Ja, ja, 21 april i Louisville med Rush. ja. Och sen finns det någon tidning som heter Record Rap Magazine som skriver en artikel om Kiss också. Det är bara en vanlig artikel liksom om bandet. 22 april så är de i Indianapolis med Rush. 24 april så är de i Johnston City och då är Heavy Metal Kids tillbaks igen. Jag säger att det är en hit. Det var ingen bra konsert för att när Heavy Metal Kids kom tillbaka så Ja, då var det bara halvfullt. 8000 kunde komma in, var det bara Ja. 4300 där? Ja, jättedåligt. Nej, usch. Och sen 25 är de i Charlotte och det är Heavy Metal Kids också. Sen har de fått nog av dem tror jag, för sen Ja. kommer andra band. För 26 är de i Fayetteville och då är det Atlanta Rhythm Section istället. Det är bra grejer. Det är sån här mycket blås och tuta och sånt där. Det är Men fina grejer. varför har man ett sånt förband? Det där, jag hajar inte det. Du har Rush, krusidullrock. Tuta! Ja, men det är ju så här, Marco. Rush, krusidullrock, Ja. Kiss, Ska jag gå hem? hårdrock. Ska jag gå och hämta Vad är det skivan eller här för inte? något? Nej, Har du skivor med dem också? Ja, det har jag. Varför har du det, Bernt? Därför att de var förband till Kiss. Vad är ert problem? Det är tur att du inte har pengar att kunna köpa längre, alltså Bernt. Ja, du är ju Ja, knäpp. det det hade gick varit inget kul. bra heller för den arenan tog 7000, det var 3 500, det var också bara halvfullt. Ja, men det är den här kopplingen som det är otroligt konstiga kopplingar. Jag hittade det här bandet här, nu ska vi se. Jaha. Titta. Ja, det blir- Och den är ju jättestreamad den här låten. Ja. Jaha. When you walked into the room, there was voodoo in the vibes. I was captured by your style, but I could not catch your eyes. Now I stand here helplessly, hoping you'll get into me. I am so into Och fy you. fan vad... Nej, jag bara undrar, hur kan... Alltså de här Atlanta Rhythm Section, de är ju med på ganska många Kiss-konserter framåt sen. Ja. Men rock lät ju så här på den tiden. Fast är det där rock? Ja, men det är det här mjukisrock. Mjukrock. Och så Det är kommer mjuk. Kiss och Ja. skrämmer skiten Det ur är ju folk. det är ju det här som Paul Stanley säger. Så, vill du ha vad heter de där jävla skitgubbarna han pratar alltid om? Parker och någon sånt här. Och det får du behålla, jag spelar mitt. Så att det var mycket konstigt. Rush är ju ändå ett band som, det kan jag förstå, men jag Ja. förstår inte de här. Och Heavy Metal Kids var väl ett rockband, fast det var lite glamrockigare. då, Ja. förstås. Se, nu får jag höra att de var nog ganska bra Ja. i alla fall. Nej, jag kommer inte köpa dem, Bert. Nej. Nej, men samma dag så ligger ju Dress to Kill där på 182 plats och den har inte rört på sig överhuvudtaget. Det är nästan så att den inte är med på listan alltså. Ja, det är konstigt. Det. Nästan, För, ja. sen, för 27 april sen så är de i Richmond och då har de bytt ut Atlanta Rhythm Section här till Brian Auger Obsidian Express och MS Funk. Har ingen aning vad det är för band. Ja, det hör man väl vad det är för någonting, gör man inte det? Vad sa du? Hör man inte lite grann vad det är för någonting? MS Funk hör man vad det är. Ja, det är väl jag en tror man- funkband. Brian Auger och Vision Express misstänker jag är rätt Ja. så lik MS Funk också. Jag kan dock säga att om du skulle gräva fram en låt med dem, Marco, Ja, så skulle du säga att ja, men det här låter ju som Atlanta Rhythm Section. ja jag misstänker att det är åt det hållet. Väldigt konstigt namn på band. Ja, så- MS Funk är väl lite mer funky stil då? Är det Ja. riktigt? Har du de här skivorna? Nej. Ja, han har Ja, dem. Bernt, har du någon av dem där? Ja, det Nej. ser du ju på. Jo, jag tror du har dem där. Du vill inte erkänna dina böjelser, men jag tror du har dem där.
Ja, Ace fyller ju också den 27 april, så vi inte glömmer det. Samtidigt så MS Funk gör premiär Ja. framför Kiss. Undrar vad Ace tänker. Han bara, kom, Ja. Han sa nog bara ack. Ja, ack. Så här och skrattar där stackaren. Och sen, vi hoppar till 28, då är det Free Sight Magazine. Jag tror att det är ett tysk magasin som har två Freesight. Ja, som har två Freisight, sidorartiklar. herregud. Freisight. människor. Freisight. Freisight. Ja, men jag är inte Jag sa duktig ju på det. Free Sight. Jag är inte duktig på det här språket, Bernt. Det där världshällespråket. Så att det är tur att de inte tog över världen. Alltså det är i ju alla som fall. så här, ni pratar ju med den som i 4:e klass sa, jag vill inte lära mig engelska. Men tyska vill jag lära mig. Ja, men det var ju längre fram. Det var ju för att jag köpte Bravo. Då vill Ja. jag ju kunna tyska. Ja, men Jävlar. Freisight Revue. Men Free Sight Magazine, vet du vad det är för någonting, Bernt? Det är en ungdomsveckotidning, om jag minns rätt nu. Okej. De hade en tidning som heter Rocky das Freisight Magasin. Ja, that's the one. Jaha, så kan det ju vara. Det så att den här- det är ju mer som ett För Kiss. det här är ju ett nummer för Bernt. Poster vid Village People. Jawohl. Ja, du ser. Var det inte 5 poster med Village People? Ja, 5 poster Village People. Nej, det är 5 poster. En med Village People, Ja, en med okej. Misha Truck, Rory Gallagher, Marianne Oj. Rosenberg. Ja, jag vill nog Ja. bara ha en av dem där. Och Village People har varit på omslaget. Ja. Det är det. Das Freisight Magasin. Das Freisight. Hette den Rocky Das Free Sight? Nej, den hette faktiskt först Das. Du har glömt Das i början. Dasset. Okej. Och sen för så här såg den ut då när den kom. Och där har Okej. vi ju kända gubbar som Bernt känner igen. De där känner jag till. Det där är Eurovision-gäng. Ja, vad Djingis sjöng Khan. de? Djingis Khan, ja. Ja. Hej! Åh, Djingis Khan. Titta vad vi har lärt oss här idag. Vi har hittat ni en tittade ju tidning. på den här lilla videon som Dress to Kiss hade gett ut. Och de Där är Kiss med på en. och de avslutade ju att sjunga Genies Khan. Det här var snyggt. var Det humor. här är någon senare bild. Ja. Senare nummer där. Men då var 79. det här verkar vara en konkurrent till Bravo. Ja, det fanns ju en Ja. som heter Pop också. Och Hette den sen, inte nu Pop Rocky? hittade jag faktiskt här, nu ska vi se. Här kom det Bravo upp också här helt plötsligt. Bravo magasin. Aus Kiss-Gewollen. Men den här numret är från 76 med den på omslaget. Ja, Den där är ja, överallt, den här alltså den bilden. där äger jag eller har ägt. Den här har Destroyer har ju också haft en liknande sån här bild. Ja. Vårt fanzine har ju haft det. Så att tänk vad man söker och vad man hittar. 29 april så är de i Lansing i Michigan och då är det Salem Witchcraft som är förband. Vad är det för? Har du det, Bernt? Det där lät ju farligt. det där. Nej, den har jag inte. Nej, det Jag där är vill nog inte lite ha- för... Jag vill inte ha någonting med häxor, det verkar läskigt. Ja, det där är lite för farligt för dig, tror jag. Ja. Ja, jag har ingen info om dem överhuvudtaget. Nej, för Bernt gillar ju inte band som är lite farliga och sånt här. Det farligaste han har haft är väl W.A.S.P. We are Satans people. Ja, precis. Du ska ha bättre svenska. Vi är satans people. Ja, så ska det vara så det ska låta. Ja. också. Det är ett rockband från Detroit i Michigan och de är ju i Aha. Lansing, Michigan och spelar. Oj! Häftigt. Och de släppte en 7-tums-singel med låtarna Keep on Rolling och Sandman 75. Aha. Mm. Nu kom det. Nu hittade jag här. Ska vi höra?
Men det blev Ingen en hit lokal alls. hit i Mellanvästern och Kanada, den här låten. Och i, Det där där låter var som det den här AM-radio. Rågsved. I Rågsved också. Ja, eller var det? precis. En annan sak med den här konserten, det är vem som arrangerar konserten. Det Aha. är de här Belkin Production och sen är det Paul Stanley Production också. Det är ju jävligt intressant. Jaså, varför har han gjort en egen konsert mitt i det hela då? Ja du, det är väl ingen som vet, men jag tror att det här handlar om en ego-grej bara, att han vill ha ut sitt namn. Alltså Han ville hans prova produktion. kanske? Ja, Ja, du litar, du tror alltid att Paul har ett ego. Jag förstår Ja. inte varför. ja det är inte så att han är konsertarrangör för band. Jo, Nej, det är han inte. han kanske ska utbilda sig. För jag för mig att det är på någon annan konsert han har samma namn på, Stanley Jaha, Production, okej. som arrangör av konserten. Kan det vara att Acoins kreditkort var spärrat? Och då får det stå Paul istället. Nej, jag vet inte. Det är Pauls Vi- taxipengar nu som Vi åker. kan gissa vad som helst där, men det är konstigt. Paul Stanley har såna här ryck ibland som man inte förstår sig på. Ja, men det här är ju 75 liksom. Varför står han som konsertarrangör? Han förbereder för 80-talet för att han förstår att det kommer bli problem där på 80-talet. Men det är lite roligt ändå liksom, att han står som arrangör Ja. liksom, till sig Ja. själv. Jo, det. Ja, okej. Ska vi Jo, avsluta då? Ja, det här bandet känner jag igen nu som kommer här. i alla fall. 30 april så avslutar de i Columbus och då är det Status Quo som är förband. Och arenan har ju väldigt roligt namn också, tycker jag. Så det passar bra till Status Quo. Veterans Memorial Auditorium. Herregud. Men det här är ju då Status Quo. De är väl som jättestora här egentligen. Det där får vi får ju plocka in Olle Östergård som hade... Men är det Status Quo som är huvudattraktionen här egentligen? För det här är väl, det här är ju 75. Status Quo är väl jättestora på den här tiden. Jag ska se. Alla. På biljetten så står det då att det är Bamboo Production Presents Kiss. Aha, då är Status Quo, var de inte stora i USA? Är det här dilemmat att engelska band inte är alltid så jävla stora i USA? Ja, är det här, kan vara så. är det här klassiska dilemmat med engelska band, att de får kämpa som fan? Ja, för de står inte ens med på biljetten, Status Quo. Jaha. Men Utan det står Alltså. Bamboo Production Presents Kiss. Jaha. Det är bra med biljetter och konserter. Ja. Man kan fiska på dem. Ja. Ja, men det var lite häftigt att Status Quo till och med har spelat för Kiss som förband. Det är lite häftigt. Ja. Ja, Så att jag gillar dem på 70-talet, jag gillar deras liveskivor. Sen jag ska se. är det här, vad heter den, In the Army Now. Ja. fast det är en cover. Ja, det är Bullan som har gjort den, va? Mm. Men den skivan, den hade väl några bra låtar, men sen gjorde de väl en comeback på Live Aid. Alla var ju med på Live Ja, Aid. men live, det är inte alla som gjorde succé. Jag såg faktiskt ett program här på 80-talet och Adam and the Ants gjorde inte succé. Han var missnöjd med sin Ja, men live-spel. Men det var inte Adam and the Ants då, var det Adam Ant. Ja, Adam Ant, han själv. Och det Han som- var inte nöjd med den. Och det som framgår ganska tydligt, om vi ska titta i Ja. backspegeln när det gällde Live Aid, och det var ju att vissa hade repat och vissa hade inte repat. Ja. Och Status Quo var dessutom det första bandet som de släppte Ja. ut. Men de var jättebra. Jag kommer ihåg när jag Men såg dem. de hade Otroligt repat. bra. För då fick de väckte ju publiken som hade somnat in på dem. Och publiken förstod, de hade ju rätt så mycket spelningar efter det sen. Och det var väl samma med Queen som också gjorde en makalös spelning. Ja. Och sånt här. Men- 18 glada minuter eller vad de Jag kollade upp Status Quo, de var aldrig riktigt stora i USA. Nej, man men sett då är det när de här, var i Europa och det är det här Storbritannien. typiska dilemmat för engelska Ja. band. Att vissa har jättelätt att bli stora. Som Def Leppard, enormt stora i USA. Amerikanska producenter kanske.
Nej, men Mutt Lange är väl inte amerikan. Han är väl är han från Australien eller från England? Beats Han me. är- Jag bara tänkte en Han tanke är- högt. Han är väl inte... För att han gjorde ju skivor, men han hade den här typiska soundet som amerikanerna föll. Mm. Och sen turnerade de jättemycket också. Precis som Judas Priest vart enorma i USA. Ja. Det finns ju det här, vad heter en heavy metal parking lot där de gör intervjuer. Det har väl ni sett, jag tror jag har tagit upp det på podden, att den är så skön när de intervjuar både tjejer och killar. Alla bara, Rob Halford är så sexy, han är sexgud. Oh. Och de sjunger och är så här, han är så hård och han är så hård. Ja, okej, det kommer komma en bomb så småningom där, jag tycker. En riktig överraskning. Ja, för att han vart ju inte bra mottag, men sen det tog väl bara ett år sedan, ett år efter att han hade kommit ut som folk accepterade det. Sen, Ja, men då var det så där, ja, och... För att han var ju lika hård fortfarande, så att det var ingen skillnad egentligen. Nej. Det var bara de här som hade trångsynt som hade svårt att förstå att det inte var någon skillnad på det där. Men vad hette den där filmen som vad fan heter den? Som också handlar om något hårdrocksband som han hoppade in som sångare som... där var ju han också sångare. Ja, du menar här vet Mark Wallenberg. Ja, precis. Wallenberg, så att, Vad hette den filmen? Rockstar. Precis. Ja, men den är ju löst baserad på Judas Priest historia. Precis. Så att han fick ju aldrig komma ut i bandet för att bandet var väl oroliga för någonting. Ja, men jag tycker den filmen är jättebra faktiskt. Ja, den är rolig på ett sätt att se. För att den får ju in glamhårdrocken och så får du in samtidigt då när det här skiftet kommer. Ja. Det kommer det här Nirvana-stuket och allt det där. Att det är offerkoftan på när du ska sitta på scen. Ja, Istället för de här häftiga han är väl grejerna. sångare i ett coverband som gör covers. Precis som The Ripper Owens var. Ja. Om man säger så. Så att det, och Ripper Owens har tyvärr, nu tillhör inte det här 75, men han har väl fastnat i det där läget att han kan bara härma Rob Halford. Han har ingen jävla egen personlighet och nu finns det säkert de som tycker att det är elak, men han spelar ihop med Kiki Downing nu och det är så mycket Rob Halford-kopior. Han måste komma ur den där jävla bubblan alltså. Ja, det kanske är svårt också. Ja, men då är det inte bra om man har fastnat i det. Nej. Det enda sorgliga jag fick höra, jag vet inte om det stämmer, men den här personen kan mycket, att Kiki Downing ville ju komma tillbaka till Judas, men han är stoppad utav basisten. Jaha, okej. Basisten bestämmer allting där nu. Ja. Att han var ju en utav grundarna där, Ian Hill eller vad han heter. Så att jag är lite förvånad. Det är lite tråkigt för att han är ju en bra gitarrist. Mm. Otroligt bra gitarrist. Och sånt där. Och så. Men då har vi stängt de här första 4 månaderna nu då. Ja. Hej då. Var ju tur att vi inte tog hela året på en gång. Hur länge har vi hållit på här? Oj. 4,5 timmar minst. Nej, vad du för fan 3 timmar. Hur fan kan det blivit det? Sen får vi se när du återkommer sen med dina resterande månader här sen då. Ja, men de kommer nog ganska tätt tror jag. Det beror på er. Jaså? Ja, Alltså det beror på oss det. Nu, Nu har du skrämt Bernt. Bernt är redan chockad och nervös här nu. Titta, han är i koma där, men han ska gå och lyssna på Heavy Metal Kids nu. Du hade ju albumet där. Japp. Lycka till, Bernt. det kommer inte jag göra. Nej, jag måste ju lyssna på dem där, för jag ska ju hitta lite klipp Ja, ut de här konstiga Men jag banden. tror annars att en annan skiva med Amanda Lear dör ni inte ta. Det är bara att köra på. Jaså, Amanda Lear? Ja, vi Ja, pratar men det är för, man ska inte ligga i sängen när hennes röst kommer. Nej, men då får du tänka... Marco, att du inte har tänkt på det här förut. Det är klart du ska starta en fanclub för Donna Summer. Jag? Ja? Nej, jag ska inte. Det är Det bara är du som lov. gillar fanclub. Nu stänger vi det här. Nu stänger vi. Hej då. Nu är Bernt galen igen. Nu stänger vi. Hej.